Ja, kära vänner. Vinden är kall. Snön. Den faller över landet. Det stora vemodet rullar in. Som Monica Tunnell plägar att sjunga. Ja, det händer en del, får man nog säga. Och många, många gamla historier, sagor, legender, myter, hittepå, börjar att komma i ljuset av verkligheten. Vi skriver den 22 november 2021. Det är en ny vecka. Ja, och nya veckor. De plägar börja med måndagsmys. Ja, vi tar och rekapitulerar lite kanske till att börja med. Hur var det med den här damen som blev utfrågad i USA där? Ja, den här Omarova som skulle handla om banktillsynen, som är kommunist. En kommunist vid någons barm. Undrar vems barm det här kan vara, tror jag. Ja, det går ihop sig. Det konvergerar. Allt mer. Optiken blir klar. Det handlar om att människor ska förstå. Det handlar om folkbildning. Det handlar om folkbildning. Det handlar om folkbildning. Varför då? Jo, därför att människor måste förstå. Människor måste förstå vad det är som de upplever. Här. Och nu. Och det är här och nu som människor måste förändra sig. Det är enda gången någon kan förändra sig faktiskt. Det är nu. Aldrig annars. Det går inte. Ni ska ha det största av tack. Absolut. Det här är fantastiskt. Vilket gäng. Vilket gäng. Man får nästan känslan av att... ja. Det ska vara... på något vis pelar. Jag vet inte hur många. Men den yttersta spetsen kanske är på 222. Vem vet? Det kan vara en central punkt. I många betraktelser. Ur många perspektiv. Vi får se. Helt enkelt. Ja, det görs olika saker och vi rekapitulerar lite därför i det här. Och vi kommer ihåg att myndigheter i USA sa då att det här med tvångsvaccinering, det går inte, det strider med konstitutionen. Vita huset gick ut direkt och sa, företagen kör på ändå. Det är bara pang liksom. Ja, hur kommer det där sig egentligen? Tror man att det är bra att bilda opinion på det sättet? Får man folk med sig? Får man folk emot sig? Vad är det som händer egentligen? Och där kommer vi in på nästa pilsner i det här sammanhanget. Vi har ju fått upp en liten debatt angående hjärntvätt, skalärvågor, för detta advokater och så vidare. Det finns människor, grupperingar till och med, som inte vill veta av det här med diskussionen kring skuldmättaren, det valutafinansiella systemet, underrättelsetjänstkollektivets roll för det moderna krigets förande, den strategiska opinionsbildningsmässiga planeringen. Det finns ingen samverkande, koordinerande, motsatt kraft till den djupa staten eller deras förmenande. Då spricker hela deras resonemang. Så kan det inte vara. Det måste vara på ett annat vis. Det måste vara aliens kanske. Rymdödlor. Annars håller inte resonemanget sträck. Det måste finnas oförklarliga storheter i det här. Och det med det sagt, inte på så vis att det inte finns oförklarliga storheter. Men just de här verkar mycket illa valda ur ett opinionsbildningsperspektiv. Det måste man väl ändå säga. Det är ju ingen vidare folkbildning att dra till med sånt som verkligen kommer skapa
kognitiv dissonans. Även om det är just det man måste skapa, så blir det också för mycket i det där. Det bör man tänka på noga i det här läget. Och jag tror att... Nej, jag vet. Jag gläds åt att se hur snabbt ni genomskådar det här. Som sagt, det största av tack för det ni gör. Tack för gåvor på Swish och Patreon. Tack för att ni fördjupar på karlnorberg.se. Tack för att ni hänger på Telegramkanalen. Och ja, Sesam har väl öppnat sig lite grann. Det verkar som att väldigt gamla sidor helt plötsligt är sökbara på internet på ett helt annat sätt. Till och med Aftonbladets gamla bloggar där från, ja, från i början på 2000-talet och ett antal år framåt där, verkar börja dyka upp igen i en vaktmästers blogg. Finns helt plötsligt sökbar igen på ett annat sätt. Kommentatorsfälten finns kvar. Vem har sagt vad och när? Hur länge? Varför? Andra har sagt vad då? Med vilket syfte? Historien kommer i kapp. Vingslagen dånar. Det handlar om den sanning som bättre beskriver verkligheten. Kontra den sanning som beskriver ett enskilt nyttomaximeringssyfte. Det är vad det här handlar om. Ja, vi har ju som sagt som vanligt en hel del att ta tag i på en måndag så här. Det brukar ju vara så. Och ja, vi vet ju att Boris Johnson, han gör ju vad han kan för att ställa till det lite grann för den djupa staten, som han inte är så där våldsamt förtjust i, trots att det inte förekommer någon sån verksamhet enligt många då. Men ja, nu ska ju i alla fall då tankesmedjan Tiden, de äskar bidrag där nu då för att det sprids lögner om Sveriges roll under andra världskriget, och svenska regeringarna inför och under kriget har beskyllts för att vara nazistkollaboratörer, rasbiologer och medskyldiga till förintelsen. Tankesmedjan Tiden vill därför ge ut en bok författad av historien Mikael Nilsson som bemöter de här lögnerna med fakta om Sveriges roll under kriget. Och de vill samla in pengar och så vidare för det här. Vi kan väl säga så här då att statens offentliga utredningar 9:20-194-197 och en rätt så stor andel av den här offentliga utredningen är ju faktiskt precis vad det är. Och ska vi kanske inte ta den på allvar, och inte det enklare i så fall att man talar om vad som är fel i den då i så fall, så kan vi ju börja där, så har vi kan ju enas om en så att säga gemensam utgångspunkt för betraktelsen i det här, om vi ska skriva eller beskriva vår historia i det här landet. Och det finns ju till exempel det här med permittenttågen, alltså. Det är ett ord man inte vill använda längre av någon anledning, när någon ska räkna ut varför. Därför att det handlar ju om permittenter, alltså folk på permission som åkte hem på ledighet från kriget. Ja. Så det var inte någon form av dittransport då i första. Varför döpte man det till permittenttåg då? Ja. De hade varit hemma på ledighet då. Eller hur tänkte man här egentligen? Ja, men det är ju lite speciellt. Och här finns det en mycket berömd passage i det här. Och det har att göra med Socialdemokratiska Arbetarpartiets partikongress 1941 i Örebro. Vill jag definitivt påminna mig själv om. För handlingarna är officiella. Okej, okay. Ja, men visst, så kanske det var, ja. Aha. Och så var det Per Albin, ja. Och Per Albins demagogi groggy vals. Jaha. Ja. Och Törnell som sköt bomsalver. Jaha. Kanske det fanns en baktanke. Kanske det var planerat. Kanske, ja. Hur var det med Hermann Göring inför förhören i Nürnberg? Blev han intervjuad av någon? En svensk? Kanske. Fanns det någon risk för anfall på Sverige? Överhuvudtaget? Hade det någonsin funnits det? Så vad sa han egentligen där?
Varför fanns det ingen sån för? Om man tittar på den här 99:20, hur kan det möjligen hänga ihop? Om vi då bortser från detaljen att Hermann Göring och Adolf Hitler bommade att Warburgbanken var så att säga ägd av judar. Från 33 till 38. Missar de den detaljen. Underrättelsetjänsterna gjorde ett superjobb alltså. Eller kanske inte möjligtvis var det så, utan det var kanske på något annat sätt. Ja, ni känner ju till det här och ni vet hur man går eller gör en Kalle Blomqvist där. Så det är ju inte mer med det. På tal om andra som sitter där de sitter, Storstalin. Han säljer nu bokaktierna till Bonniers. Det var ju så att säga in-house. Det var, ja. Han sålde uppåt helt enkelt lite grann där. Och ja, ska vi säga, kopplingarna Bonniers-Wallenberg behöver väl kanske inte fördjupa oss i sådär mycket mer längre. Jag tror det räcker att kolla på Wikipedia faktiskt numera till och med. Och Storstalin har ju faktiskt bolag ihop med Wallenberg och vid Malkovac-Sturbolagsgruppen här. Så det någonstans känns det lite grann som att vi är lite på samma punkt, va, och snurrar oss lite runt och tittar om det är något som händer och sådär. Lite grann så. Konvergensen börjar ju så att säga minska i rörelsen. Så att säga, det börjar ju bli tätare. Det kan man ju milt uttryckt konstatera faktiskt. Jaha, och i tennis så har man ju en massa fram och tillbaka rörelser i det här. Och de har ju den här tennisdonnan då som har försvunnit på något märkligt vis då. Och då, ja, när tennisorganisationen WTA kräver att Kina bevisar att den försvunna spelaren Peng, ja, det är helt makalöst med de där namnen alltså, Shuai, mår bra, rapporteras CNN. Alltså, kvinnor ska respekteras, inte censureras, säger WTA-chefen Steve Simon. Och ja, han understryker att tennisorganisationen är redo att dra sig ur Kina och möta de konsekvenser det innebär. Det här är helt klart större än affärerna. Vänta här nu, vad säger de nu här? Var det större än affärerna? Var det inte tennis det handlade om? Det är liksom, det kom in pengar i det här också. Förresten, vem var det som sponsrade de där tennisspelarna där tidigare, det vet jag. Alltså, vilka var det? Det var Ericsson, ja. Ja. Och Ericsson har ingen med Kina att göra heller, nej. Nej, det har de inte. Det har de inte. Det är fåtal svenskar som på ett brutalt vis lägger sig i Kinas inre angelägenheter. De har ingenting med det att göra. Nej. Nej, som sagt, det är rymdödlorna som gäller här alltså. De här strukturerna, de här funktionerna, de här utvecklingarna, de har ingenting med någonting att göra, för ingen känner varandra nämligen. Inte en enda någonsin någonstans whatsoever känner någon annan i något som helst sammanhang. Det är viktigt att komma ihåg nu. Det här är speciellt. Det är mycket, mycket speciellt till och med. Och det visar sig. Det går liksom igen det här. Det är lite som lite grann som det här, allting går igen i tidens grums och mögel, eller stiger fram en skrämmande fantom lite grann. Kaljäriskt, eller hur? Numera börjar saker och ting bli palantiriska också. Det kommer en massa frågor och det kommer så att den heter sådär, den där bloggen. Det kan ni haja att den heter. Och Peter Jackson. My ass. Det är kudatorer, vill jag påstå. Inblandade i långt mer än vad rymdunderfansen vill kännas vid. Metadata, det finns. Vad ska man med den här mängden data till om man inte kan behandla den? Den kräver ju uppenbarligen mer arbete eller bearbetning. Är det inte så? Då krävs det högre hastighet om inte det där ska vara omodernt när man vaknar. Ja, det där är lite speciellt får man säga, men det går ju ihop sig på det här viset. Med elpriserna i södra Sverige slår nya rekord på fredagen här nu, så var elen som mest 15 gånger dyrare än i norr. Och det är bara att vänja sig enligt experterna, och det är Tysklands. Och tro det eller satan i helvete, ej. Det är vindarnas fel. Det är den här Nordman där och viska namnet, eller vad fan är det frågan om här? Det där är lite speciellt. Det är lite speciellt faktiskt. Och man kan ju tycka att nu borde väl kanske folk vakna här. Och Borealis, han flinar ju glatt som vi säger. Alltså han fattar ju det här.
Och det gör ju väldigt många och allt fler i det här landet också. Ja, så är det ju. Vi är ju som vi är i det här landet, som ni alla är medvetna om. Och ni är fantastiska, ni är ju världsledande hur lätt som helst numera. Det finns inte ens, ja, ni märker själva, det är inte mycket att be för. De har problem med förklaringarna till vad fan det här kommer sig egentligen. Alltså det här med inflationens roll i de här sammanhanget. Att det går ju faktiskt att höja ett pris utan att ha haft en penningmängdsförändring på något sätt. Det går ju faktiskt att höja priserna ändå. Och så höjer man priserna på ett konstgjort sätt nu då, genom att skapa till exempel leveranskedjestörningar och så vidare och så vidare i det här. Och sen kallar man då, och sen blir det prishöjningar som en konsekvens av det där. Och då kallar man det istället för inflation. Och försöker gömma det här då. I den saken. Det går så där. Det är inte där problemet ligger. Amerikanerna kommer fram till att det går inte att höja räntan. För det är, på något vis verkar det ändå vara så som att den här samlade, eller ska man våga dra till med ackumulerade då, räntekostnadens tillväxt. Då kan man ju dra ihop det till ett ord på svenska. Det är räntekostnadstillväxt. Va? Då blir det ackumulerad räntekostnadstillväxt. Den verkar ändå utgöra någon form av problemställning. Som inte alldeles klart framstår som någonting alla vill diskutera i det här. Nej, och i det här läget kan man ju säga så här också. När det gäller USA nu så har ju de en annan problematik i då, så att säga, sin kognitiva socialpsykologiska formatering då, i befolkningen. Så är det ju, då får man ju ta det efter det. Så har det ju varit. Det går ju inte att ta det här. Man kan då, ja, med hänsyn taget till de här, jag beskrev i början här med de här gamla bloggarna då från tidigt 2000 och det här. Ja, man kan ju se hur länge, det var ingen sådär, det blev inget genomslag på det sättet. Och andra sidan så, det var, verksamheten på nätet var ju faktiskt ingenting. När, egentligen värt namnet då, ja, före plattformarnas tid. Men sen ska man säga så här också att det innebar ju också att Ian Wachtmeister och Carl Bildt, de här, han stängde av mig ganska snart, kan jag väl upplysa om. Carl Bildt alltså. Och ja, det blev ju lite som det blev helt enkelt. Det blev dålig stämning på den tiden alltså. Och ja, men nu börjar de här så att säga gå och ta fram igen då. Och i det här kan man ju rota då till exempel på sånt här som, det är en speciell dag idag då, den här 22 då till exempel. November då i Texas. Ja, sådär då. John F. Kennedy och sen kommer det några punkband där också. John, eller ja, sådär Dead Kennedys och sådär här prylar. Och de hade visst tänkt till lite grann. Och så. För övrigt blev Angela Merkel faktiskt förbundskansler samma dag också. Och det verkar gå så där lite i Tyskland. Varför känns det som att det var ett sånt, skulle bli sånt problem då med den här gassituationen i Europa i allmänhet och för Tyskland då i synnerhet skulle man kunna säga. Är det det stora problemet? Är det det stora problemet? Vad sägs om det dyker upp ett valfusk? Finns det ett valfusk anmält? Ja, det gör det ju. Vad kan det ta vägen någonstans? Vad kan det här landa i för någonting? Förresten. Var inte Tyskland på något vis insyltat i det här med amerikanska valet? Var det inte några tyskar där? Kan det vara så att det finns operatörer, eller vad ska vi kalla dem för, eller representanter för den djupa staten inom tyska militären? Nej, kan det väl inte vara. Så kan det inte vara. Skulle någon ha sagt något såklart. Så kan det ju vara. Visserligen har ju de lite konstigt påbrå i Tyskland, det måste man ju säga, med den här Reinhard Gehlen då, som var då nazistisk underrättelsetjänstchef då. Så. Men han var ju polare med många svenskar, ska man ju klart för sig också. Mm. De hade ju fingrarna i den här Haijby-affären. Ja, men vänta, det var inte någon sån här rättsröda skandalerna, tror jag. Men, var det inte så? Var det inte så? Den här Moberg var visst med i dem där också, va, tror jag. Och när Moberg, var inte han med i någon sån här orden? Eller någon sån här
Ingen riktig sån där orden där de dricker blod och såna här prylar. Utan någon lite mer lugnare variant. Alltså det är inte bara incestuös pedofili, djävulsdyrkan och adrenokromorgasmer. Utan lite mer stillsamt alltså. Så. Mm. Men det sitter inte ihop. Det sitter inte ihop. Och framförallt inte på det här mera, så att säga, översiktliga och ändå ganska lätta att belägga sättet då. Det är inte det sättet vi sitter ihop, nej. Vi sitter ihop på ett annat sätt som vi i så fall så inte förstår och så. Det är dolt, dolt. Ja. Hur vet du att det är så, då frågar man lite snällt då i förekommande fall. Ja, det är så bara. Ja, det får man acceptera nu. Alltså. Och, ja, ni ser ju själva, det här är ju lite grann. Mike Lindell, han har ju en liten detalj då som kommer upp i dagens ljus i morgon då. Och han hamnar alltså i högsta domstolen i USA med ett av sina case angående det här valet. Det är morgon. Och så sker det andra parallellt. Mm. Det är ju inte bra alltså, om det blir ett lag, om det kommer upp i högsta domstolen när det börjar spridas och så vidare hit och dit och massa människor får syn på det här och observerar. Och då inte nödvändigtvis bara liksom rakt, kort och enkelt. De kanske observerar lite med ett vidare perspektiv, så, över ytan och ser runt hörn och står uppifrån och tittar. De vet vad som finns på andra sidan, de förstår vad som kommer. Och de förstår att den här djupa staten verkar finnas i USA, till exempel. Den verkar till och med finnas i Kina, och i Ryssland, och i Tyskland. Och vet ni vad? Nu åtalas ett antal militärer i Iran. Var det inte något med Iran och Ericsson som någon sa någonting om i en valkampanj 2016? Kan det vara så? Ja. Kan det vara på något annat vis? Nej, det kan det inte vara. Men det betyder ingenting. Det hänger inte ihop. Ingen kände någon annan. Ingen visste någonting alls. Det var botur. Ja. Och hur blir det nu egentligen med det som vi har tjatat om? Den här Seth Rich-typen? Ja. Det börjar ju med Sussman. Det här fönstret som vi snackar om. Man gläntar på fönstret. Kommer in ljus från verkligheten. Ja. Och vad händer sen? Ja, det blir nya åtal. För det visar sig att det tycks ha haft spridningseffekter på något vis. Det är ändå så där lite kopplat ihop på något vis. Där kommer Fusion GPS. Där kommer Christopher Steele. Där kommer Perkins Coie. Där kommer Hillary Clinton. Ja. Där kommer Barack Obama. Ja. Där kommer Joe Biden också. Sådär. Mm. Det verkar ju inte så bra. Faktiskt. Ja. Det är mycket som går ihop nu, det måste man ju faktiskt säga. Och det är den 23 imorgon, det är ett intressant nummer i de här sammanhangen, så kan vi vara lite numerologiska i alla fall. Och man får nästan en känsla av då att det är någon som driver lite med verkligheten i den meningen, så att någon har ju odlat det här väldigt mycket. De här som inte är så intresserade egentligen av det här med Q-datorer och med, ja, så att säga, underrättelsetjänstkollektivets roll för det moderna krigets förande och så vidare. De är ju, och utan kanske tycker mer att det är oförklarliga storheter som ligger till grund här. Och det finns ju alltid sådana här, en grundpoäng att göra i de här sammanhangen. Då kan man väl säga så här då. Om man nu förfogar över de här hjärnkontrollteknologin då, den här hjärnkontrollteknologin, hur kommer det sig då att man inte har gjort slag i saken med Xi Jinping och Donald Trump och Vladimir Putin och sådär? För det ser ändå ut som det de gör till stora delar faktiskt försvårar verksamheten för
de bärande delarna i den djupa staten. Då menar man alltså så i förlängningen på det resonemanget i så fall då, att det är inte telekominfrastrukturen som är något speciellt avgörande. Det är inte kraftförsörjningen och de här grejerna. Man är ju med på att det är energin, så långt kan man ju sträcka sig i resonemangen. Mm. Men det hade ju varit enklare att ta, så att säga, och sätta lite mind control då med lite olika teknologiska vapen. Och därmed är det inte sagt att det inte finns teknologiska vapen, men frågan är om det nu är så effektivt och bra och hit och dit, då borde man väl ha gjort det då i så fall. Och hur kommer det sig att man hamnar i den här situationen från början? Och de här odefinierbara storheterna, de har ju faktiskt en rätt så stor benägenhet att minska folkbildningseffekterna, kan vi snällt sagt säga. Då. Och dessutom tycks det vara så här att de har en rätt så, samma gäng då, eller schattering ska vi väl säga, eller slata. De har en tendens att tycka då liksom att det här med numerologi är faktiskt en fantastisk grej också. Jättefantastisk. Och ja, det verkar precis som någon som, om det skulle finnas en sån här kvantator, om det skulle finnas en organiserad struktur eller en organiserad kraft som koordinerar sina insatser för att motverka den djupa staten. Då verkar det precis som att man vill säga någonting i de här sammanhangen. Det är lite grann som, ja, båda tornen rasade, eller tre husen rasade, och sen blir vi kvar där i rökdammet efter i det här raset då, och bråkar om det var laserstyrda missiler eller om det var, ja, någon form av spränganordningar som hade armerats där och detonerade då. Eller var det flygplan eller var det flygfotogener, och så är vi fast i den diskussionen. Det verkar vara lite grann samma tema det här. Det duger inte att förklara det här liksom logiskt rationellt, utan det måste till något annat. Och den där viljan är någonting som säger något också. Det är ett uttryck för någonting. En önskan, en tanke, en preferens i det där. Och det är ingenting som med någon större nödvändighet kommer gynna allmänheten eller befolkningen i ett land. Det är ju inte så. Det är ju liksom ingen förklaring. Och där kommer ju hack i häl på den här. Där kommer ju bloddrickarna. Där kommer ödlorna. Där kommer alla de här andra obskyra. Jag menar, om det visar sig att jorden är platt. Ja, okej, okay, den är platt. Vi säger det. Ja, vad ska vi göra då? Är det någonting av alla de här sakerna vi pratar om och adresserar som faktiskt förändras av den omständigheten att jorden är platt? Nej, det är ju inte det. Utan vi kan laga efter läge här ändå. Mm. Och då reder vi ut så mycket vi kan på så stor saklig grund vi bara kan åstadkomma. Alltså, vi har en så stor vidvinkel som möjligt på perspektivet, alltså så stor perspektivvidd som vi bara förmår, för att få ett bättre beslutsunderlag i våra vidare resonemang. Det är så, inte svårare, det är enkelt. Ja, och som sagt, den här Kyle Rittenhouse, 18 år, han frias för dödsskjutningarna under Black Lives Matter demonstrationen här då. Och det där är ju lite sådär speciellt, får man väl nästan säga. Ja, det är krokodiltårarna naturligtvis väldigt stora hos den djupa staten, det tror jag inte de var. De visste nog att ungefär vad fan klockan var slagen i de här sammanhangen. Och de vet dessutom då att den 6 januari i DC då i Washington, så ja, det där var ju konstigt, det var infiltrerat ju. Inte nog med att det var helt proppfullt med olika agenter och hanterare och operatörer i det här, i statlig såld då, så att säga, från underrättelsetjänsterna. Inte nog med det alltså. Det verkar som att den här infiltrationen i sin tur var infiltrerad av de som motverkar det här på något vis. Och att de på något vis har spelat in allting redan innan. Eller så att säga, haft kunskaper om vad som ska hända, och när det har hänt har man spelat in allting i det. Det verkar ju konstigt.
Det verkar som det är planerat ändå, trots allt, i så fall. Men det är ju så att säga lite avhängigt den här diskussionen om, finns det överhuvudtaget någon sån här rörelse, verksamhet, kraft, sammanslutning, intresseinriktning, you name it, alltså vad man nu väljer att kalla det för. Finns det inte en sån, eller finns det inte en sån? Kan man se det på mönster? Kan man se det på strukturer? Kan man se det på utvecklingsriktningar? När man lägger dem parallellt till exempel och ser hur olika sekvenser utvecklas och hur det här kan kanske då sekventiellt korrelera med varandra. Finns den möjligheten överhuvudtaget? Eller finns den inte? Nej. Den gör det. Den finns. Helt säkert. Och den här Kyle Rittenhouse, 18, han är ju naturligtvis glad för det här då. Och vad ska jag säga, det är ju en liten kille så. Inte kanske, ja, verkar inte vara sådär, vad ska man säga, elak helt enkelt. Han verkar vara snäll människa. Sådär, men lite sådär, lite småsvensk sådär kan man nästan säga. Lite Svenduva-varning sådär. Men inte så heller riktigt. Men ja, i alla fall då, så det är ju otroligt märkligt då. I det här kan man säga att han blir ju alltså anfallen då av ett antal människor då som, ja, han upplever försöker ta livet av honom, därför försvarar han sig då med det här automatvapnet han har då. Och ja, vad ska man säga, eller karbinen eller vad ska vi säga, jag vet inte om det var automatfunktion på honom. Det är inte frågan egentligen, utan frågan är väl då så här egentligen. Men alla de här människorna då som hoppade på honom, var det bara de som man hoppade på honom då som man dödade? Av dem kan man ju av förklarliga skäl inte åtala längre. Det går ju inte så bra. Nej. Men var det någon annan som gjorde någonting i det här sammanhanget då som gjorde att han upplevde sig som varandes i fara då? Var någon annan, men för, det var också en konstig grej. Varför väckte ingen åtal mot det här överhuvudtaget då? Det här gällde ju bara mot den här Kyle Rittenhouse, som upplevde fara för sitt eget liv och därför försvarade sig då med någon form av nödvärnsrätt då, eller excessparagraf eller sådär då. Och det var väl det är ju inte så mycket att diskutera den rättsliga grunden i den saken. Den är väl som den är, va? Men frågan är, fanns det inte andra människor som gjorde någon form av övertramp då i de här sammanhangen? Det var väl inte bara de här två ändå då? Eller hur var det där egentligen? Men det väcktes aldrig något åtal mot dem. Utan det här var själva grejen. Man kan säga att det här speaks volume alltså. Det gör ju det. Men det är också så här. I USA är det tillåtet med brottsprovokationer. Är de så jävla dumma som de gör det så, då får de skylla sig själva. Och det kan man väl säga så här. Är inte det en signal som heter duga? Är det någon som undrar varför det inte har blivit jättemycket våld och förstörelse den här gången när han blir fri? Därför att Antifa förstår. Och de vet inte själva vilka som är infiltratörer i de egna leden. Det kan de aldrig veta. För de som är det, de kommer inte tala om det. Det finns inte en möjlighet. Och tänk det så här enkelt. En underrättelsetjänst har inga som helst svårigheter att sätta press på människor i sådana sammanhang. Det är bara att skaffa sig lite hållhaker. Och med den avlyssningskapaciteten som man har idag. Då är det som det är. Då får man fan ligga i om man ska klara sig undan. Det är helt säkert. Ja, det här kommer naturligtvis bli en massa Antifa vad det lider. Och det är väl naturligtvis trevligt för Mattias Våg. Och så ska vi inte dra den här storyn med Tyskland. Och ja, den amerikanska uppfattningen om att Antifa styrs ifrån Europa.
i USA. Då amerikanska Antifa styrs från Europa. Och ja, alla kunde väl konstatera var Mattias Våg befann sig där i München. Så har vi alla tagit upp det här den här gången också i alla fall. Jaha, och det är ett utbrott av vikinganyheter som vanligt. Och i de här sammanhangen nu för tiden så kan man väl ja, säga att dels så verkar inte geografin riktigt kompatibel med dagens uppfattning, åtminstone inte enligt den här ja, Mercator-projektionen då sådär, och det är en hel del som är lite udda nu, och det faktiskt dyker upp massa nya bevis för hur vikingar har rört sig hit och dit, och det här är ju naturligtvis får ju en konsekvens, då bedrev man handel på andra platser och sen skaffade man sig ökat inflytande och så vidare i de här sammanhangen, så har man helt plötsligt fått då en geopolitisk signifikans på det här vikingaspektaklet som vi knappt vet. Vi vet att det fanns någon som hette Ansgar ungefär då. Ja men lite så. Och där någonstans runt 800 och sen är det bara blint alltihopa. Det verkar som att några är intresserade av att tala om att vi kanske måste reda ut själva fundamentet i det här, alltså så vi så att säga, kan komma vidare. Ungefär som man kan tänka sig att man borde göra när det gäller de här historierna om andra världskriget. Tankesmedjan tiden och deras idéer där. Fast de skulle ju inte liksom göra det på det viset, de skulle göra på ett lite annat svenskt vis, rent av stockholmsbyråkratiskt. Ja, det där är ju så tjusigt. Och som sagt, de i på tiden kan man ju tänka på att ja, det finns trots allt de här handlingarna från partikongresserna, och det kan ju vara lite knöligt i det här läget skulle jag vilja säga. Ja, och Donald J. Trump, han pratar om The Trump Card. Ja, med ekonomi att göra. Häpnadsväckande nog. Och det har med, ja, vad ska man säga, någon form av skuld då, och sådär. Och ja, skuldtaket liksom. I budgeten. Mm. Och tillväxten måste ju öka, alltså för att inte då realekonomin ska nypa ihop likviditetsmässigt då på grund av den saknade likviditet som krävs för att underhålla den ackumulerade räntekostnaden i realekonomin. Alltså lite skillnad på den finansiella ekonomin, därför att det är ju ingenting som görs där i verkligheten på det viset. Alltså, men i den reella ekonomin där finns det en massa saker som påverkas. Då. Man behöver mat, man behöver drivmedel, man behöver kraft, man behöver och så bla bla bla, bla så här. Mm. Och det system som är konstruerat för det här, det är konstruerat för att gynna ett allt färre fåtal, ett allt mindre fåtal alltså, som ska gynnas allt mer på allt fler människors bekostnad. Det ligger ju liksom i sakens natur med det här. Och om man nu stannar det här då i USA, man säger, men det här är ju bara skit, det bara växer ju. Det tar aldrig slut, det blir bara värre. Jaha. Ja, då gör man ju det. Då gör man ju det. Mm. Och sen får man ta tag i det där i så fall kanske. Alltså att djupa staten har ju tänkt sig från i första läget då har man ju tänkt då att man ska ha den här covidiotin som då scapegoat och det ska vara den som förklarar det här och så vidare. Och så vidare. Men det här gick ju inget bra alltså. Det gick ju dåligt. Det blev ju fel. Det blev någon jävla förskjutning där på något vis liksom. Och nu är det rena kaoset alltså. Nu är det ingen som tror på någonting i de här sammanhangen. Och det verkar ju plötsligt som att den här covidiotin, det blir en hävstång alltså. Där folk liksom, men vad är det här för dumheter? Nu är det ju inte sant någonting här. De här konstiga vaxgrejerna där, ja, man smittar till och med mer alltså. Och det skyddar inte. Man blir sjuk i alla fall. Ja. Och nu har det gått så långt så nu ska man då, för att de här människorna som är vaxade då inte ska vara oroliga att smitta de som inte är vaxade, så måste de som inte är vaxade vaxa sig. Ja, det kan ju inte behövas ta en 50 varv till runt den granen, men ja. De flesta nu börjar ju förstå att det här verkar inte så lyckat alltså. För att inte säga rent misslyckat. Till exempel. Ja, men så. Och
vi kan väl säga så här, trots coronapandemin, färre dödsfall på en del institutioner i alla fall då, och universitetssjukhuset i Linköping är en sån institution. Och färre avled på universitetssjukhuset i Linköping 2020 än 2019, trots covid-19 uppger Region Östergötland och jämför dödstalen och gått genom journaler. Resultatet är lite förvånande med tanke på den kris vi ställdes inför, och trots den kunde vi upprätthålla en god kvalitet på sjukhusvården, och det är väldigt positivt. Den främsta anledningen till att vi lyckades är att våra medarbetare gjorde ett fantastiskt arbete under den här tuffa tiden, säger då en herr Stefan Fransén, medicinsk direktör på regionen, i ett pressmeddelande. Och någon överdödlighet har ju dessutom inte syns röken av i de här sammanhangen. Vad är det här för något märkligt egentligen? Är det här verkligen allvarligt menat? Det verkar ju alltså definitivt otillräkneligt, det kan man milt uttryckt säga. Det var ju dödsmördarvaxiskt och dödscovidiotiskt alldeles nyss. Det verkar svårt. Ja, och det figurerar en massa teorier och spekulationer om det finns olika sorters vax här. Alltså, ettvaxet, tvåvaxet och trevaxet. Alltså, märkta ampuller. Och det kan mycket väl vara så. Vi säger inte att det inte är så. Men ja, det är väldigt, väldigt märkligt där. Mm. Ja, vad ska man säga? Mm. Sverigedemokraterna visar sitt verkliga ansikte först när de får reell makt. Ja, och Sabuni då, Nyamko Sabuni, hon ja, vädjar om stöd för samverkan med SD. Och det här med att diskutera, vad är problemet i det här egentligen? Finns den djupa staten överhuvudtaget, och i så fall, hur kommer det sig att man inte har adresserat förekomsten av den där entiteten och den roll som den spelar? Och, men så mycket erkänner man ju från Sverigedemokraters sida i alla fall. Man säger ju så här att vi är emot globalismen, det är vi. Och det är ju liksom Kasselman där också då. Kasselsman, Trand. Så, ja. Det är ju han också. Han är för Investor. Ja. Man är emot globalismen och är för Investor. Ja. Ja. Och Ericsson, populärt på alla håll. Inte fuskat någonstans. Inte åkt fast för något heller. Aldrig, någonsin. Ingen gång. Whatsoever. Telekominfrastruktur spelar roll. Hårdvara, nej, för fan, det gör det inte. Alltså, det med transmissioner spelar ingen roll. Alltså, den där överföringen, det är något annat, helt enkelt. Det är oförklarligt. Så. Det är inte så att man byggt de här systemen för den sakens skull. Det är inte så att vi hade 1931 i Sverige då. Vi kan inte räkna upp någon av oss mer än på sin höjd ett par hundra orter. Men det fanns 1000 avlyssningsstationer i Sverige. 1931. Men det var ingen kontrollpryl. Alltså. Man kan säga så här. Gunnar Alva kom till mitt dukat bord. Det är helt säkert. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. Undrar om de hade kommit på det här och att de skulle sprida det någonstans och skulle implementeras. Man hade det på andra ställen också. Undrar om man liksom förstod det här, att man inte skulle ha annat än politiska marionetter i något som helst sammanhang. Kan man ha kommit på det då? Man skulle ändå dominera de här hur lätt som helst, för de hade ingen information om någonting och begrep ingenting om någonting. Man får ju nästan vara så här, för man drar, man får traska bak där till den här botten. Det är det här bottniska handelstvånget någonstans, va? Typ i mitten på 1300-talet, alltså 1350 där omkring. Alltså. Och sen får man tänka efter här, alltså, hur fan den här jävla Bo Jonsson Grip, alltså. Mm. Fan vad konstigt. Hur kom det så att han ville ha kungar på tomten helt plötsligt? Han hade fått tomtar på loftet möjligen då, men vad skulle de med dem där till egentligen? Han kanske fattar att det här blir liksom idag, eller med dåtidens kommunikationsklimat, så skulle de ju kunna faktiskt
ja, de skulle kunna samla ihop sig. Han hade inget han hade ingen överblick. Han måste få ner det där på storlekar som gick att kontrollera. Det gick inte annars. Det fick liksom bli någon slags jävla vasallkungar där. Mm. Det var bara på det viset. Ja, ja, det är lite sånt. Jaha, och det verkar ju tydligen så här att Joe Biden, eller underlivsporslinet, han har ju då sagt en massa otidigheter om den här Kyle Rittenhouse här. Och det kanske inte var så helt lyckat. Och det visade sig nog att det, alltså, ja, vad ska man säga, förtalsadvokaterna då, Linwood till exempel, de här tycker att det är ett bra case liksom. Mm. Ja, ja. Och hur var det med tiden på det här då? När det här gjordes? Och att den här rättegången kom nu? Vänta nu. Men när han gjorde de här uttalanden då? Och det var väl som sån här white supremacy och de här grejerna, var det inte det? Vit makt. Mm. Det var, men var inte det innan han var president? Den här historien, den här rättsliga soppan har ju dragit ut lite på tiden också. Sådär. Mm. Hur är det med hans åtalshumanitet? Och givet vi då låtsas att han är resident då. Nu. Om man ens är det alltså. President är han inte, resident möjligen. Men det verkar inte heller vara riktigt så mycket med den saken också. Då är han väl i alla fall ett ganska enkelt offer för en rättslig process i det sammanhanget. Kan man väl säga. Ja, kanske någon har tänkt på det där. Kan det vara så? I det här? Om man har haft de här brottsprovokationerna igång hur länge som helst. Kan det vara så? Ja, det kan det faktiskt vara. Det får man nog tillmäta en viss trovärdighet. På så vis. Ja, vi ser väl att det är fördelar med svenska kasinon som använder Swish och gör korrekta utbetalningar då. Ja, vad ska vi säga? Att man då i Sverige ägnar sig åt att vaska stålar med hjälp av de här spelbolagen och att den vaskningen är någonting som inte har passerat då Security Exchange Committee obemärkt då, eller Commission. Det är någonting som man faktiskt, det måste man också konstatera vid det här laget. Det är som det är nu helt enkelt. Och ja, korrekta utbetalningar, det är väl vad det är, kan man tänka sig då i förhållande till betraktarens perspektiv då, skulle vi kunna säga. Och sen blir det bara ännu dummare naturligtvis när en politiker från Nyköping, tror jag det är, som, eller hörde jag, misstänks för styckmord, huvud hittad i Karlbergskanalen i Stockholm City. Och vi drar väl oss till minnet den här historien med Katrin da Costa och styckmordet där. Det är ju en idé som den här befolkningen har, alltså att det är det stället i Sverige med de här gångstråken bredvid som är det mest lämpliga stället att slänga i likdelar, och helst ska de vara då i plastpåsar också för säkerhets skull, så inte några fiskar äter upp dem. Nu vet jag inte hur mycket fisk det är där längre, men ja, principen borde i alla fall vara den omvända, kan man tycka, men nej. Och när man kommer in på de här grejerna, då kan man ju säga så här att ja, den här Nyköpingsadressen är ju intressant ur några perspektiv, men det kommer vi kanske kommer tillbaka till nu strax. Men det är ju definitivt så att de här obducenterna, de hade väl ändå någon koppling till den här Valverus, va? Milan Valverus, vad han hette då. Det var sådana rättsläkarstationer där, va? Mm. Mm. Ja, ja. Så, ja. Hur gick det för dem där och friades och fick de tillbaka? Nej, nej, det var inte så heller. Det var något konstigt med det. Det var någon rättsröt grej. Det är ungefär som det här, ja, Willem Moberg-prylarna och det där med
rättsrötsskandalen. Det fanns ju någon sån där litet homogäng där som ägnade sig åt utpressning och hårlagsbusiness på den tiden alltså. Det kom ju den här Keynes på också då. Ja. Och sen var det Doris Hopp också förresten. I de där sammanhangen. Men som sagt, det är ju för jävla konstigt. Alltså att alla människor som ska styckmördas. Eller som styckmördar då. Och kommer på idén att slänga likdelarna i Karlbergskanalen. Eller flera stycken också. Det måste man ju ändå säga. Speciellt att man... Och någon drog ju till med alltså en förklaring som i alla fall inte är den sämsta som har hört i de här sammanhangen. Utan det var ju faktiskt då att det lär ska vara då ett av de få ställena med gratis parkering då längs de här gångstråken. Fast det är ju inte på den sidan mot centralen till. Där finns det väl inte så in i helvete med parkeringar i alla fall kan man påstå. Med visst fog helt enkelt. Ja, så det får ju vara andra sidan då på Kungsholmssidan då. Och ja, vad fan. Kan det vara så verkligen? Det är för parkeringsavgifternas skull alltså. Ja, men vi inte riskerar liksom att få p-böter. Och inte lösa en p-avgift heller då. Men då kan man lämna spår eftersom är kortet. Men var inte det här ett slag? Jag vet inte. Ja, men man vad fan, får vara lite snäll också. Man får ju bjuda till lite för fan. Kan inte bara sitta och klanka ner och säga nej, falskt. Så här gör de. Det är elakt gjort. Alltså, man ska respektera folk vilja att ljuga helt enkelt. Fast man ska också ta sitt ansvar och säga ifrån nu. Det är det där. Nej. Ja, men så då. Hur som helst, Donald J. Trump, han tycker i alla fall då att han gratulerar Kyle Rittenhouse för att ha blivit oskyldig förklarad i alla delar. Och han tycker då på något vis, ja, det här var självförsvar och ingenting annat. Och det kan man ju tycka är ur något perspektiv lite, ja men visst, men varför förstärka då? Och det är väl som man säger så här, att om man ska få Antifa på mattan nu och så att säga minska den annars rätt ynkliga stridsmoral de här människorna uppvisar, så får man ju ändå säga då liksom att nu har de förmodligen förstått liksom att nu har de två ganska uppenbara tillfällen då det har varit rätt så stökigt. Mm. Och den första gången var det väl inte så att Antifa åkte på så mycket. Och det kanske inte var läge för det då heller. Men här verkar man ju ha kört den här brottsprovokationen fullt ut. Och det är väl föga trovärdigt att den här Kyle Rittenhouse är införstådd med det här spelet i så fall. Det har jag inga som helst idéer om faktiskt. Utan han har nog fått finna sig i och vara så att säga utsatt för viss påverkan hit eller dit alltså. Naturligtvis subtilt då, men. Och så vidare. Och ja, man kanske kan kalla det för mind control. Och det kanske är extra lärvågor. Det skulle ju vara kul att se då i så fall. Men då återstår ju problemet då. Hur kommer det sig att man gör det här med Donald Trump, Vladimir Putin och Xi Jinping på det sätt man gör, till exempel Recep Tayyip Erdogan eller då den delen i Iran som faktiskt motverkar den djupa staten. Och det var ju företrädesvis då Qasem Soleimani, och jag kan väl säga så här, för mitt vidkommande har jag inte under några längre sammanhängande stunder eller allt trott att det där verkligen gick till på det vis som vi fick oss till livs då helt enkelt. Det där är helt enkelt lite konstigt sådär. Ja, nu slår man naturligtvis mynt av den här historien med Nick Sandman, han som bråkade med den här killen som stod och trummade då, eller bråkade, han gjorde ingenting, men medierna gick ju ut och sen gjorde man då ett rättscase av det här, så torskade sig in en av de här. Nu är man då ute då för att skapa lite mera domar eller rättsliga grunder för. Nu är det ju så att säga, nu tycker man ju då att man, det ska väckas talan mot de här eller så att säga ägardirektivstyr opinionsbildningsmedierna som har hållit på opinionsbildade i vissa givna riktningar i de här sammanhangen, och det har de uppenbarligen då gjort på grunder som i vart fall inte håller rättsligt, för en rättslig prövning alltså. Och det är ju kanske lite olyckligt skulle man kunna säga för trovärdigheten hos rättssystemet. Det går ju liksom inte att säga lite tvärtom bara för man tycker det. Det håller inte alltså. Det håller inte. Nej.
Visst, men logiska och sakliga argument är ju liksom vad som gäller. Och sen får du ta den i ditt age ändå, så att säga. Och ibland så kan du ta lite tokiga vägar också, kan man väl lugnt säga. Jaha, och man kan väl säga att utländska motståndare har som målsättning med den här kvantumteknologin då i USA då, att spionera på den då och ja, tillskansa sig fördelar i så mått då. Ja, men man kan också säga så här att för att kunna tillskansa sig de fördelarna så bör man i alla fall finnas inom ramen för den hårdvara som utgör telekominfrastrukturen. Och gör man inte det, då kan man nog skita i det med kvantumdatorer och kommunikation överhuvudtaget då. Det är liksom det ena förutsätter det andra i den delen. Mm. Och utan ström går det inte heller. Och råkar det vara samma operatör på både kraftförsörjningen och den telekominfrastrukturella hårdvaran, ja då är det illa, helt enkelt. Då har man varit lika smart som en diktator under 1900-talet som hade det gemensamma särdraget då allihopa, att de fattade aldrig det där, någon av dem, en enda gång. Det var aldrig någon som ställde till en halvrevolt där eller sådär för att ta tag i det här med telekominfrastrukturen och kraftförsörjningen. Nej, de kom aldrig på det liksom. Mm. Och länder som Argentina och Brasilien och det här, de fattade aldrig det här heller. Mm. Och det var mycket, har varit mycket med Argentina och Brasilien. Chile. Mm. Hela Latinamerika. Vi har tjatat om det. Hur mycket som helst. Det är bara att använda sökrutan på bloggen. Det är fantastiskt. Ja, det här är fantastiskt. Vem var Caligula egentligen? Det kan man ju fråga sig. Och när Donald Trump har släppt ett dokument, eller säga en bok, och han tycker den heter Vår resa tillsammans och översatt till svenska då, utan att den har kommit på svenska än. Men vi får väl se vad den heter. Den kanske inte just heter så. Och skulle det visa sig att rättigheterna köps upp av ett tryckeri, det har nämligen hänt förr som modus operandi, att man har så att säga köpt upp rättigheter till en bok då, och ja, sen kanske det inte har kommit någon stor upplaga av det här. Om man tar den här Haiby-affären och Keynes-affären, rättsröte-grejerna, hur var det där? Var det inte någon bok där också? Ja, men hur var det där? Var det inte så att Rikspolisstyrelsen eller motsvarande då polismyndigheten köpte upp den här boken, hela upplagan, och förvarade den i någon källare där på polishuset? Var det inte så lite åt det hållet, va? Jo, det var det nog, ja. Så var det ju. Mm. Ja, det är konstigt det där, alltså. Fantastiskt hur det här går till. Och ja, det blir vad det blir nu, och det drar ihop sig. Det är inte precis ljusår emellan de olika förloppen, varken i sida eller djup. Så det är precis som det. Kontot kapat, universitetet Bitcoin twittrar. Och Örebro universitets twitterkonto har pumpat ut en massa historier om ja, Bitcoin. Det här är ju fan lite sådär halvlarvigt. De behöver ta tag i den här frågan ordentligt nu här nästa vecka. Det är ju en säkerhetsfråga där vi behöver se över våra sociala medier, säger Sara Arvidsson till ja, SVT. Vem som ligger bakom de här Bitcoin-inläggen, det är lite oklart då. Men vi vet ju till exempel då att när det gäller den här frågan, så vet vi att Hillary Clinton faktiskt har uttalat sig i Bloomberg då, fast hon var i Singapore. Och det, vi kommer tillbaka till det också. Så det handlade väl lite grann om Bitcoin där, va? Och det var en risk för att det var lite om telekominfrastrukturen och Bitcoin. För Bitcoin måste väl ändå vara så här, det funkar nog helt asdåligt utan telekommunikation. Det gör det väl. Det är väl svårt då med Bitcoin, är inte det? Då, ja. Nej, det var lite tråkigt sagt. Ja, jag tjurar nu.
Jag ska stå på en pling så det var marionettglorien här. Ja, eller så att säga. Det heter det inte, utan ja, helgonaglorien i alla fall. Och ja, vad ska vi säga? Det här med bilarna. Datastrul stoppade tusentals Teslor. Ja, det här med våran miljöidé eller våran klimatidé om tillvaron, det här är ju någonting som är lite annorlunda. Och det har ju gått otroligt fort det här med vattenkraften den sista tiden, den här sista veckan. Och vi har ju faktiskt försökt flagga upp det här lite grann och gått där och sparka en sten framför oss och surat då liksom i åratal. För det är ju för jävla ynkligt liksom att ha sett de här laxarna då, hur har det blivit? Det blev mycket färre och det blev mindre och så vidare. Om man säger så här då, i kanske runt 2000, ja vad ska jag säga, 3-4 där någonstans. Då om man säger så här, i nedre delen av Östersjön ska jag inte heller säga, men om man säger så här, ungefär i Tuberg örlogsskola vid Vitsån, och då kunde man ju tydligt se nedgång då när de skulle leka laxarna då. Och de blev mindre och färre helt enkelt. Alltså, och så sett historiskt, det här var en sån här övning man alltid åkte på, den grej man alltid gick på. Liksom, eller, ja, men man gick ner och kollade på det där och det var ju hur efter som helst. Alltså. Men det blev mycket mindre, men det var ju en väldigt liten bäck då till exempel, den där. Då. Men, och man förstår ju liksom vidden av fiskbeståndet om man tar den stora älvar, man tar Indalsälven, men det är väl ingen som kommer på det, hur fan simmar en fisk upp för i anslutning till den här jävla dammen i Timrå liksom. Och när det gäller då Ljungan till exempel, det, alltså de har ju möjlighet att släppa tillbaka 0,5%, annars påverkar de kraftproduktionen, det är ingenting, den är fullt utbyggd alltså. Så, och det är den som går först för den här granskningen. Och det här är ju någonting som är, ja, det är ju mycket med det här. Och hur farlig är kärnkraften då? Vet vi det? Vi vet ju i alla fall att medierna har drivit en ganska så stark propagandakampanj för att förklara hur farligt det är. Det är vi helt säkra på. Det har vi sett och kunnat följa ända från bombningarna av Hiroshima och Nagasaki. Men man glömde tala om att sen slutade man använda uranbomber, som blev det vätebomber, som var drivladdningen som var uran möjligtvis då. Ja. Det glömde man på något vis att ta med i den här grejen. Vad man sen ska med en sån här jävla smäll till rent, ja, strategiskt eller taktiskt operativt, det är kanske lite mer svårförklarligt. EMP-delen är i och för sig användbar när det gäller påverkan på elektronik och sånt där. Det ska man inte sticka under stol med. Men ja, Teslas vd Elon Musk, han tycker att det här problemet är på väg att åtgärdas. I alla fall han bad om ursäkt för det här och han ska se till att det inte händer igen. Men han gör väl vad han ska, kan vi väl kanske säga också då sådär. Branschens oro, vattenkraften kommer att försvinna alltså tycker man då. Alla vattenkraftverk i Sverige ska alltså miljöprövas, och den här lagen då från man har här några nuvarande grad, det är då sen i början på förra seklet då, 1917 eller 14 eller vad det var. Sådär. Och ja, det är ju vad det är liksom, i anslutning till andra världskriget med andra ord, eller första världskriget med andra ord. Och då vet vi vilken cirkus som började där är också och vad som skedde 1913 i det här. För någonstans måste man ha en tryckventil och någonstans kom idén om att skapa det här ifrån, och där måste det ha funnits en centralbank. Mm. Så är det också. Och det kan vi nog se som en rätt så liten möjlighet att det är bara slumpen som gör gällande att herr Warburg som satt i svenska riksdagen här mellan 1905 och 1907 tillsammans med, ja, vad sägs om Harry Wallenberg till exempel, vad sägs om Arvid Lindman och det här gänget som vi har gått igenom otaliga gånger. Det är framförallt i den här föreläsningen då om underrättelsetjänstkollektivets framväxt då, alltså det militärindustriella komplexet och underrättelsetjänstkollektivets framväxt då i den här föreläsningsserien. Jaha, och nu ska de här miljöprövas då. Och då tycker chefen för vattenkraft på Vattenfall då att väsentligt mycket mer vattenkraft kan försvinna. Ja, och möjligen är det som så att vi måste rädda vår miljö.
på riktigt, inte bara hålla på som de här miljöpartisterna har hållit på hittills. Det går ju inte. Och det var väl ingen som missade det här med Mehmet Kaplan och de här verksamheterna han höll på med och förknippades med gråvargar och allt vad det var i det här. Och vips så är vi inne på geopolitiken igen. Tänka sig. Ja, vi var ju väldigt tidigt ute med att publicera de där bilderna, för kan vi för övrigt berätta. Det fanns mycket kopplingar i de här sammanhangen som var speciella. Och det här med muter är ju lite sådär speciellt här i landet då, eftersom det är ju, vi gillar att klappa oss själva på axeln då, säger då Hayat Ibrahim, ny generalsekreterare för institutet mot muter då. Och det här är ju lite udda helt enkelt. Den klassiska svenska självbilden är att korruption är någonting som händer långt borta i andra delar av världen, och nej, men det stämmer inte alltså. Och man kan väl säga någonstans att ja, ska det vara någon som tar tag i det där, så lär det ju inte i främsta hand eller främsta ledet vara någon med för mycket tokiga svenska värderingar. För då lär det bara fortgå. Mm. Och i det sammanhang eller ur det perspektivet i det här, så kan man ju säga då så här, det här med moral till exempel. Och Abdelhamid där. Ja. Hur var det här egentligen? Varför sjöng Carl Gerhard som han gjorde? Visste man om det här egentligen? Alltihopa? Kan det varit så jävligt alltså? Ja, det kan det nog ha varit faktiskt. Det kan nog inte uteslutas helt alltså. Jaha. Man utnyttjar sin position för att gynna sig själv eller någon annan. Ofta en närstående. Det ryms saker som vänskapskorruption, nepotism, intressekonflikter och jäv. Sverige är ett ganska litet land där många känner varandra, och det är lätt att det blir tjänster och gentjänster. Ja, det kan man ju säga. Det kan man ju säga. Och det är slut på det här nu. Världen har inte råd med det. Så enkelt är det bara. Och ja. Mm. När det gäller till exempel nepotism, så handlar det om att gynna en person framför en annan på grund av att du känner den här personen eller någon kopplingar till den då. Och inte på grund av att den faktiskt är bäst lämpad för ett uppdrag. När jag pratar om sånt märker jag att folk hör och säger, jag känner igen det där från min sons fotbollslag eller så. Så där gick det till när jag sökte det här jobbet. Och ja, många upplever alltså den här typen av orättvisor, men kan inte riktigt koppla det till korruption, tillägger den här nya människan då på den här posten. Och så kan man väl säga så här också. Om det största värdet samhället kan prestera i något som helst sammanhang är det gemensamma ansvaret som kan tas då, eller tas. Det är någonting som säger också att när det här ligger i en ramen för enskilda intressen, så kommer det att färga av sig. I så mått då. Så är det bara. Förr eller senare. Och förr eller senare kommer de här enskilda intressena se till att få in någon på det där stället då, som har tillräckliga kvalifikationer på fötterna, och så kryper och korruptionen bara djupare ner i strukturen. Så att säga, eller strukturens stomme ska väl kanske tillägga så. Så här. Och det är ju lite bra att minnas nu i det här läget. Och det här valresultatet i Tyskland, ja, hur blir det här nu egentligen alltså? Det kanske ställs in alltså i Berlin, och vi kan väl gissa på att det är väl inte så att Berlin är den liksom minsta valkretsen i hela Tyskland i alla fall. Det finns ju ja, säkert någon som är mindre då, och det, ja, det händer ju bara sådär liksom. Vissa väljare i Tysklands huvudstad Berlin kan behöva rösta om då efter landets federala val, SAR-chef alltså, lämnat in ett officiellt klagomål över oegentligheter i en parlamentarisk omröstning som hölls för 2 månader sedan. Valet som fick berlinarna att bestämma sammansättningen av det tyska parlamentet, förbundsdagen, samt utvalda statsrepresentanter kantades av i oegentligheter vid många vallokaler i tjänstemannen Georg Thiel. Och ja, vad ska man säga? Det är ju, de kom efter tiden och så vidare, det gamla vanliga sådär. Och det verkar vara ett mönster där. Och hur blir det då i så fall för den här stackaren som
nu ska ta sig an den här gasfrågan. Är gasfrågan verkligen den största frågan då? Om man inte ens har strukturen på plats för demokrati. Ja, då kan man ju säga att då vet jag inte om... Får man tänka till där igen? Det var så. Jaha, skandalen tvingar medier till självkritik, skriver Malin Ekman i Svenska Dagbladet. Och vi kommenterar det här på det här sättet då, att det här i alla fall aldrig syns tidigare om ägardirektivstyrda opinionsbildningsmedierna. Och ja, nyhetsmedierna, så här skriver hon alltså, nyhetsmediernas sätt att behandla lösa rykten och obekräftade uppgifter om Trumps Rysslandskopplingar blottar deras dubbla måttstock. Under Trump-eran berömde sig nyhetsmedierna över sin gedigna journalistik. Presidentens lögnaktiga retorik och infantila stil skulle bemötas med journalistik, saklighet och faktakontroll då. Och man påstår att det var 30 573 lögner till exempel och så vidare. Och ja, det förmedlade intrycket av att det som stod i de här medierna som var noggrant kontrollerat, därför tillförlitligt och trovärdigt. Ja, ironin i att Washington Post samtidigt vik flera års rapportering åt en rapport byggd på lösa rykten framtagen för att smutskasta Donald Trump då, som det här vi pratade om tidigare då. Trump delfinansierad av Hillary Clinton saknar nästan proportioner, och 2018 fick alltså Washington Post och New York Times dela på Pulitzerpriset då för sin respektive rapportering om Donald Trumps påstådda kopplingar till Ryssland och den här stildossien och så vidare. Och ja, rapporten innehöll sensationella uppgifter om långtgående samarbete mellan Kreml och Trump-kampanjen. Och nu vet vi vad det är. Det kommer ju tillbaka till Seth Rich och det här. Och Seth Rich och Julian Assange sitter ihop. Och det här sitter ihop med det här fönstret med Sassman då, som öppnades. Och sen vecklas det här ut då. Och då visar det sig mycket riktigt att då man har intervjuat personer angående det här med kopplingarna mellan Assange och... Vad heter han? Seth Rich då. Det är liksom längre bort är vi inte nu. Det kan komma ändra dagen här nu, så får vi se vad som händer. Och nu har man ju då, det har ljugits en del i de här sammanhangen, och man kan väl säga så här, hon matar väl på här, och de är ju tvungna nu. Alltså det går inte, annars kan de ju lämna dörren öppen här, men bara gå hem från jobbet och aldrig gå tillbaka igen. De slåss ju för sin överlevnad timme för timme nu, tror jag det är smässigt. Och eftersom det hela tiden, om man då försöker beskriva verkligheten med den här sanningen man förmedlar då, och är faktiskt uppriktig både mot sig själv och andra, ja, då blir det som det blir nu. Det här blir bara värre. De kommer ingen vart. De kommer aldrig komma någon vart, det är slut. Så. Det går inte att säga att, varför har man inte använt mind control på Donald Trump och Vladimir Putin? Svara! Varför adresserar ni inte de här frågorna för? Är inte de viktiga? Men titta om i världen i tidningar och press och sådana här som inte är så hårt ägardirektivstyrt eller kontrollerat. Vad står det då? Är det viktigt eller är det viktigt inte? Vad är saklig grund? Vad är ett sakligt förhållande? Och så vidare. Hur ser den logiska kedjan ut som leder till den här sakliga grunden? Eller? Ja, och det här är ju, så att säga, de senaste åren har det serverats kraftigt vinklad rapportering kring allt ifrån coronaviruset och inflationen till den nyss avslutade rättegången mot Kyle Rittenhouse. I regel överensstämmer narrativet med demokraterna av politiska skäl föredrar, och det är ju vad svenska medier i allmänhet också föredrar. Och det här är ju liksom ett trendbrott av rang alltså. Och vad ska man säga? Ja, i bästa fall leder stilskandalet till ett nytt journalistiskt paradigm då, och det kommer det ju att göra, men alla kommer inte ha vara med i vad som kommer i det här sammanhanget, och de som har gjort vad de har gjort det. Och sen är det inte mer med den saken. Förtroende är ingenting man får, det är något man förtjänar. Det är precis samma sak som respekt. Man kan faktiskt tänka till här nu lite grann.
Har man verkligen ett förtroende för någon man inte känner till någonting om på det viset? Alltså, och varför är det inte så att man kanske ska kritisera sin egen lättja lite mer om man har gett någon ett för stort förtroende? Alltså som visar sig vara lite väl tilltaget. Mm. Man ska inte ha så mycket förväntningar och förtroende helt enkelt. Ju mindre desto bättre. Så är det också. Jaha, och i bästa fall följer fler Washington Post exempel och vänder på nya stenar i sitt arbete då. Och reder upp det här då. Och i bästa fall låter de den faktagranskning som blev kutym under Trump utgöra standard oavsett vilket parti som har makten. Ja, i bästa fall inspireras de amerikanska nyhetsmedierna av den svenska journalisten Erik Fichtelius begrepp konsekvensneutralitet och börjar söka efter och rapportera sanningen oavsett vilka intressen den gynnar eller missgynnar. Nu begriper inte hon kanske skillnaden mellan sanning och verklighet, men vi låter det vara osagt alltså. Ja, rapportera om verkligheten som sanning eller försöka i alla fall rapportera om verkligheten som sanning. Och i värsta fall då, det sista och jävligaste då, de fortsätter de på inslagen väg ett bra tag till. Nu är det ju så att alla har förstått det här, att det går inte den här vägen så särskilt lång tid till. Det har hon alldeles säkert också förstått. Men om hon skulle skriva det, då kan man säga, då skulle inte så många klicka upp Svenska Dagbladet en dag efter. Det skulle inte bli så då. Här publicerar vi bara vinklad skit och ja, allmänna bedrägerier för att gynna de intressen som har styrt det här hit dit vi befinner oss nu då. Jaha, och Marianne Björklund i Dagens Nyheter, hon säger så här, tennis och toppar gör något ovanligt. De står upp mot Kinas kommunistregim, och jag är inte så där riktigt på det klara med om vem som gör vad och varför som hon ser alltså. Vem som egentligen kontrollerade den här hemska kommunismen. Hon kanske inte kände till liksom den ambassadören och telekominfrastrukturen och exe-systemen och han var försvarsminister där och han gav bort det bara till. Jag vet inte exakt alltså. Men det är möjligt att han inte begriper så mycket. Det kan vara så. Det kan vara så. Det kommer inte vara någon ursäkt hur som helst i alla fall. Och ja, det är ju att man då, vad ska man säga, vältrar sig i snaskigheter då i DN då för att snacka ner då det här. Ja, det är inget unikt i Kina. Kommunistpartiet har vana att censurera och föra bort människor som kritiserar makten och ses som ett hot. Exemplen på journalister, aktivister och meningsmotståndare som försvunnit kan göras lång. Ja. Men så ta och publicera då din jävla lista då och se till att den är underbyggd. Typ. Många säger att... Jaha. Ja, de säger det. Varför tror de säger så då? Mm. Ja, och så vidare. Det är samma jävla trista sörja. Sådär. Jaha, och vad ska man säga? Man förberedde sig för då att den här helgen skulle bli jävligt rörig. Nej, den blev inte jävligt rörig. Några grejer var lite röriga, fast roliga. Mm. Det var nordiskt helt enkelt. Och, men polisen har i alla fall förberett sig där. Men givetvis alltså. Antifa fattar budskapet helt enkelt. Nu är det inte lek längre, nu är det allvar. Nu är det allvar. De vet inte själva vilka som är infiltratörer. Ibland de själva. De har inte en aning. Inte en susning. Faktiskt. Man kan säga att de sitter lite förlamade just nu. Jaha, och konstitutionen håller alltså, och det gör även rättssystemet när de har tillräckligt uppmärksamhet riktad mot sig, de här institutionerna. Nu vågar inte de göra någonting heller då i det här. Alla förstår att nu ser alla tittar. Hela världen tittar.
Då duger det inte längre att hålla på som man har gjort. Det är lite festligt faktiskt, måste jag säga. Och att Antifa i det läget skulle vara så imbecilla att de försöker göra någonting, skrev vi innan då, så att säga, helgen då. Det får nog närmast ses som lite tvivelaktigt, och mycket riktigt så var det lite tvivelaktigt, för det fattar de också att vadå, han går loss nu på att komma med ett sånt där vapen som de har liksom försökt förbjuda nu hur åratal liksom, och ja, han fick till och med släpar över, alltså det är ju gjort som ett exempel på. Men nu visar vi var bortre linjen går här alltså. Ja, hitom den linjen, där är det tillåtet att göra. Då har man laga stöd i sina handlingar. Vid ett visst givet förlopp alltså. Mm. Och så är det. Och ja, Antifa fattar det liksom. Och ja, här hemma har vi ju lite annorlunda. Det är en transvestit som får en tung befälspost i tyska flygvapnet. Och han skryter om det utsvävande sexlivet och körs runt i PK-militärfordon. Ja, ombyggd till en enhörning. Ja, jag vet inte riktigt. Han gillar att bli påsatt i knullrum och nu tar han över på Luftwaffe då. Ja, vad ska man säga? Och det finns ju faktiskt jävla bra poäng med det där också. Om vi nu säger, vi hypotetiskt tänker vi så här, med tanken då att det kalla kriget faktiskt var vad det var. Så, det vill säga ett stor jävla teater som allting annat är då, men en jättestor teater då, den största under förra århundradet. Ja, och det blev ju liksom, vad ska man säga, en viss socialpsykologisk formatering i kölvattnet på det. Så vart det ju. Ja, men om det nu vart det då blev det ju en viss typ av individer också. Och då blev det ju lite stereotypt så alltså. Den ryska soldaten var på ett sätt i vissa sammanhang, fick man lära sig, och på ett annat sätt i andra sammanhang. Och så vidare. Och en västsoldat skulle, och sen kom Hollywood in i bilden och så vidare och så vidare. Så blev det ännu mer stereotyper av det där. Men vi kan väl säga så här att de som var uppväxta då vid den tiden då när man var, så att säga, om vi säger så här, väl värnpliktstiden eller så omkring där. De som till exempel såg Rambo. Sådär. Skulle de, och liksom det var ju, man skulle ju macho hit och dit och sådär. Ja. Men hur ställer sig de människorna idag till? Jag gillar att bli påsatt i knullrum och sen tar han över på Luftwaffe och åker runt i ett militärfordon ombyggt till enhörning. Känner de så här, den där organisationen bara måste jag vara med i. Det kanske inte blir så faktiskt. Det kanske blir tvärtom. Rätt så säkert. Jag känner rätt många med militära kopplingar. Rätt många alltså. Och man kan säga så här, ibland dem så finns det inte så där jättemånga, om det ens finns någon, som tycker att en organisation ska hålla sig med den typen av utgående information. Varför då? Vederbörandes ensak möjligen, för övrigt ska det vara opolitiskt givetvis. Ja, men nu är det transvestitfrågan som blev en militärfråga. Och jag är rätt så säker på att det är rätt många av de här människorna inom de reguljära förbanden och enheterna som faktiskt inte blev yrkesmilitär av det skälet. Att de skulle vara PK, ja. Så i grund och botten. Det där blir en backlash-effekt, och det verkar precis som man har faktiskt förstått det. Ja. Risk att EU-pengar hamnar fel i vanlig ordning då, och ja, EUs långtidsbudget och återhämtningsfonden efter pandemin här, man vet inte riktigt om någonting som vanligt. Mm. Det är risk att pengarna hamnar snett alltså, vad synd. En trist historia det där. Mm.
tuffa samtal mellan Linde och Lavrov om Ukraina. Och ja, vad som utgör det globala problemet för alla som motverkar den djupa staten, om det nu är några sådana som finns och gör det faktiskt. Det är ju lite oklart det där på vissa håll hos många. Eller inte så många, men några stycken i alla fall tycker att det behöver inte vara så riktigt. Det vill man inte nämna ännu från den ena sidan och inte alls från den andra sidan då alltså. Och på fredagen träffades utrikesminister Ann Linde och den ryska motsvarigheten då Sergej Lavrov i Moskva för att diskutera konflikten i Ukraina. Linde säger i Sveriges Radios Studio 1 att samtalen var precis som vanligt. Var väldigt tuffa och att hon inte delar Rysslands syn på läget i Ukraina. Vi menar att man måste följa folkrätten och erkänna Ukrainas territoriella integritet. Ja, man ska väl säga så här att om man har hållit på det viset och påverka andra länders lagstiftning genom att finansiera juristutbildningar på det sätt som Investor har gjort, till exempel Baltikum, då ska man kanske vara återhållsam med den typen av uttryck i tider som dessa, för det är lätt hänt att det kommer se ut efter. Det är, finns människor som faktiskt minns hur det här har gått till. Och det kommer inte verka till den politiska marionettteaterns fromma, det törs jag garantera. Det är helt säkert. Vi kan inte säga att efter så här lång tid är det okej att exempelvis annektera Krim. Vi måste försöka få till en lösning, säger hon då. Och ja, jag vet inte, jag tror inte de får ge upp heller nu längre. Det är rätt säkert på att de inte får. De ska spela det här ända ut då. Och ja, ja. FDA alltså, de vill att man ska vänta 55 år för då fullständig innehållsdeklaration då på det här vaxet då. Och 55, det är ju en internationell symbol då. Och jag tog upp det här för ett par år sedan. Jag faktiskt fyllde 55 då, eller ja, för något år sedan, två år sedan va. Och det här är 56 nu alltså. Så det, ja, men snart då, två år sedan kan vi säga. Då höll vi föreläsning i Haninge där, som vi för övrigt ska hålla föreläsningen på torsdag också. Så då tog jag upp det här med 5-5 alltså. Och det finns ju massa sådana här grejer. Så femte våningen, avdelning 5 på något dårhus där. Det var ju så alltså. Och så här har jag hållit på. En 5-5 var ju en tokstolle liksom sådär då. Och nu vill de då ha 55 års då uppskov med att redovisa innehållet i det här vaccinet. Det är ju fantastiskt alltså. Och tror heller ej när Ericsson ska se till att konkurrensen blir mycket bättre eller faktiskt göra någonting som är fantastiskt dåligt för konkurrensen på alla sätt och vis. Köpa upp bolag då. Mm. Och blev det inte en 5-5 där också vid tider som detta? Och precis som jag sagt tidigare, där är ju nästan som man tror att de skojar. Eller hur? Men som sagt, går det inte med och får dem att fatta att det här med rymdödlor och det är löjligt, ni kan skita i nu. Ja, då får man köra åt andra hållet istället. Mm. Så där kan man hålla på också. Man kan spela tillbaka med samma mynt. Det blir inte så populärt kanske. Och visa att man förstår faktiskt hur man gör det där också. Det blir inte mindre tydligt då, om man säger som så, vad en del håller på med. Och fast de säger att de inte håller på med. Jaha, och bristande forskning kring vaccinbevis, Vetenskapsradion nyheter då alltså. Jaha, och vad kan det här bero på då? Det finns inte mycket forskning som visar att vaccinbevis skulle ha någon effekt på att minska smittspridningen av coronavirus. Det konstaterar statsepidemiolog Anders Tegnell alltså. Ja, och det är ju lite bara så där helt enkelt. Mm, perfekt helt enkelt. Smittspridningen minskar inte av coronaviruset då, bara för man har ett vaccinbevis alltså. Nej. Så det är frågan om var någonstans i kedjan ligger felet då. Testerna funkar ju inte, så kan man säga att där ligger i alla fall ett fel som är tillräckligt. Mm. Vaccinet funkar uppenbarligen inte heller, där ligger också ett fel som inte heller är tillräckligt. Hur det ens är möjligt att en papperslapp i sig då de andra inte fungerar skulle minska smittspridningen, det är oklart kan vi säga. Så det finns lite problem där också. Noga räknat finns det bara problem ur alla perspektiv i de här sammanhangen.
själva idén om att det skulle finnas en möjlighet att vaccinbevis minskade smittspridningen. Den är galen. Det är en galenskap alltså. Mm. Och det vet inte jag om det går att göra tydligare än så. Det är i alla fall tydligt så det borde räcka kan man tycka. Men det är klart, det tar väl emot lite grann då. Så, jaha, och vi kan väl i och med att Hals och Gabbard säger att det är uppenbart att systemet eller då regeringen eller vad det nu är har varit inne och manipulerat den här rättegången eller det här caset överhuvudtaget och försökt då liksom få honom fälld till någonting, eller ställt till ansvar för någonting som är helt orimligt alltså. Så, och det kan man väl säga så här när massa vittnen inte togs in överhuvudtaget då. Åklagarsidan gjorde inte det och då kunde inte försvaret använda dem till sin fördel heller. Och så här, man visade upp hur det här fungerar och själva metodiken i rättsprocessen, hur man har förfuskat den eller förfelat den under lång tid. Och det är ju lite sådär halvspeciellt då. Och givetvis är det då resultatet av det här då. Det man hade planerat utfall för det där då. Resultatet, det motverkades då av brottsprovokationer då. Eller tur att omständigheter kom till förberedelse helt enkelt. Alltså. Jo, det där är ju någonting som är lite bra så här. Ja, vi har ju hållit på som sagt och vi delade ett fredagsmys för ett år sedan faktiskt. Så det lät lite konstigt, det lät likadant. Det var jättemärkligt. Ja, språkförändringarna i vardande när då SVT kör upp att hon vill knäcka en av vetenskapens största olösta gåtor och hur språket för flera tusen år sedan lät då och finns några av det kvar och hur det är uppbyggt i stammar och så vidare. Så där. Ja, det finns massor med språknycklar, tro fan inget annat alltså. Tro ingenting annat. Och se språkvården som någonting som är till för att ni inte, eller människor inte ska bryta i semantiken i det här då, alltså etymologin och hur blockar man ner ett ord, vad består det av liksom, och varför sätter man till ändelser och sätter till prefix och såna här grejer och vilka effekter får det och det här går alltså inte längre och det här lite sjaskiga sättet att uttrycka sig. Alltså det vi möter och det vi ska tas med, det är någonting som är då i alla fall hjälpligt skolat i kanslisvenskans användning. Men det är ju liksom inga, ja, man märker ju också så att säga en billig själ, en billig själ. Va? Det är enkla värderingar på det viset. Alltså den är filosofiskt materialistiskt orienterad och lyser igenom ganska tidigt i uttrycket. Så det kan man se. Men för den sakens skull så är den har en bättre metod i hanteringen. Därför måste alla människor som inte är vana att röra sig i de språkliga rummen faktiskt ta och skärpa till sig här. Det är den fundamentala grunden. Alltså det är ett alltså. Nummer ett. Har man inget språk då finns inte de här diskussionerna. Det finns inte såna här tankegångar. Det finns inte de här utvecklingsriktningarna. Så är det också. Ja, och det blir ju lite konstigt då. En pedagogisk vinkel i tiden. Avrättningsplatsen på Gallberget på Gotland. Ja, den ska då renoveras eller då, vad ska man säga, den ska fräschas till eller piffa till, ja så att säga uppfräschning och möjligtvis är ju det här språkvalet fullt avsiktligt, alltså det är vägt på guldvåg alltså så, och någon vill säga någonting i det här sammanhanget, någon vill skapa ett signalvärde som skapar en eftertanke i en viss given opinionsbildningsmässig riktning. Det får man inte glömma bort här alltså. Det får man inte göra. Då blir man offer för sig själv. Och det är en pedagogisk vinkel värd att notera. Alltså. Och det här med Karlobergskanalen och styckmord och politiker från Nyköping. Det är ju alltså fler politiker som har varit i dödsbranschen höll jag på att säga. Men blev utsatt för det här som var från Nyköping. Anna Lindh till exempel då. Och sen kommer det där upp då med den här vita kaninen. Och att undertecknad här då är tyvärr kontrollerad opposition liksom. Och agent åt brittiska MI6 alltså.
Ja, ja. Och eftersom jag har då störst publik då, så jobbar jag åt den mörka sidan och deep state. Och ja, nu har jag ju pratat om det där så mycket idag, så det ger sig liksom själv nu vem som gör vad och varför. Och också säga, vad är en saklig grund egentligen? Vad är ett beskrivet förlopp? Hur förhåller det sig till andra perspektiv? Hur ser det här ut egentligen när man korstabulerar det här? Varifrån kommer det här? Vilka människor ingick i det här förloppet och så vidare? Och så här. Ja, och sen kommer det ju massa sådana här obskyra. Och varför är du inte död liksom? Nej, de har nog gjort vad de kan i en rad olika sammanhang. Det är absolut så. Men nej, det finns också kanske anledningar till att jag inte är det. Och det behöver ju inte vara nödvändigtvis de som människor tänker först på. Så är det ju också. Men hur som helst är det så här, ska man hålla på med den här typen av verksamhet, den här typen av analys, då bör man ju ha någon insikt i vad man pratar om också. Det tror det ju vara en given förutsättning. Det tror jag nog. Annars blir det ju lite det där, då får man ju fan ta till ja, olika mindre, eller ja, oftast mindre kända forskningsresultat inom fysiken till exempel och så vidare så här. Och ja, jag tycker att det är lite, men vad fan, det ger sig här nu tror jag. Jag tror inte de orkar så mycket längre. WHO, stor oro för Europa, munskydd kan hjälpa. Alltså munskydd kan inte hjälpa, det vet alla nu. Och det är ja, en sista utväg, det är och liksom obligatorisk munblöja alltså. Och jag vet inte. Det är väl några glesa punkter i Norrland där det här kommer gå hem. Andra punkter kommer det inte gå hem på i Sverige. Och ja, de måste ju försöka alltså. Och ja, danska vindkraftsjätten Vestas drabbad av IT-attack. Och ja, vad ska man säga, bildsättningen är ju som den är. Den danska vindkraftsjätten Vestas utsatts för en cyberattack som tvingas bolaget att tillfälligt stänga ner en del av sina IT-system. Det framgår av ett pressmeddelande på lördagen. Kunder, anställda och andra intressenter kan påverka, skriver bolaget. Och det ska ha skett under fredagen och man samarbetar nu med både interna och externa aktörer för att minimera skadorna och återstarta systemen, säger man då. Och det kan man väl tycka är ja, roligt gjort för dem. 35 000 i protest mot Österrikes vaccinkrav är också lite trevligt, och det är en veckaklocka för alla tondöva nu. Och ja, vad ska man säga? Österrike beslutar först att stänga ner för ovaccinerade, men från och med måndag kommer hela befolkningen att omfattas, och man kräver då, som vi sa förra gången också, en viss solidaritet tycker man nu då. Från de här redan vaccinerna. De får faktiskt finnas i att också vara nedstängda då. Och, ja, och sen kommer det ju fram då från något annat håll. Nu så var det här bara en liten stund eller någon månad sådär vaxpass. Så måste man ha ett nytt då. Eftersom PCR-testet inte funkar så. Ja. Och så vidare. Men ett nytt test som visar att det inte finns någon covid kommer ju visa att det inte finns någon covid. Så är det ju. Om det är så. Och det finns väl viss anledning att misstänka att det kan bli lite åt det hållet faktiskt. Det har varit en tysk hälsominister som just har uttalat sig. Och ja, det är samma sak med mängden fall och så vidare. Det är liksom, det är vad det är helt enkelt. Och ja, i norska nyheter så drar man till ordentligt då. Och man menar att man kan ha tryggt ha sex med främmande människor så länge de inte hälsar med i hand eller tar i hand. Och ingen involverad är förkyld då. Ja, där ser man. Luftvärnssystemet 130, eller 103 Patriot, överlämnas. Det är mitt gamla skeppsnummer, det var väl tråkigt, tycker jag. Ja, men å andra sidan var väl hela Försvarsmakten en bluff redan då, kan man tänka sig. Det var det nog rätt lång tid sedan. Ja, så det spelar kanske in då. Men vi tar den säkerhetspolitiska situationen på allvar, med andra ord, det är ju en video som Försvarsmakten har lagt upp där som är helt otrolig alltså. Vilket jävla marknadsgyckel. Vad gör man det där för? Vad gör man det där för? Vi kan väl säga som så här, det var ingen drilltropp om vi säger som så. Vi hoppas att de är mycket bättre och hanterar det här systemet som de just har fått. Som i och för sig är värdelöst, men ändå. Man kan vara bra på att hantera det ändå. Ja. Jaha. Det är ju lite udda kanske. Inte det där med toppkast på Falken då. Det var väl inte så udda kanske. Men
det luftvärnssystemet. Ja, tiotals personer skapar kaos över hela USA. Alltså nu kan vi kallt konstatera att Antifa är inte så karska längre då. Och som en given anledning då. Och man skriver då i SVT att Rittenhouse-domen splittrar USA. Protester och upplopp i flera städer. Och det stämde ju, men det var ju rätt så lite kan man säga. Rätt så begränsat. Och, ja, inte så allvarligt. Så. Och det vill man inte säga då sådär. Och Kina släpper film efter film som då, det här med filmerna är ju speciellt också. Det cirkulerar någon sån här film med Sylvester Stallone, hur man kan göra olika, ja så att säga, hur teknologin har utvecklats för att göra liksom, åstadkomma saker. Och lustigt nog så kom det ju en film på Netflix då med Dwayne Johnson som med lite udda figur så där, och nu börjar han ju liksom, han blir bara rätt så stel, eller han inte varit rätt så, han är skitstel i nacken och axlarna så där, och bak så den rör sig så jävla illa så. Ja. Men hur som helst så här tas det här upp en massa sådana, vet en Red Heat va, tror jag heter. Och den där har ju någon tänkt till ordentligt på. Det är ju sådär, liksom hur man tar en film så har man så dum man tänker så undrar någon har tänkt till då. Så börjar man hitta, men där har de tänkt till ordentligt alltså. Och när det gäller de här filmerna då, så Kina släpper film efter film, ja, det går ju aldrig att veta vem man ser på de här filmerna. Ni kan inte, jo ni, ja, man kan nästan tro att det här är jag i alla fall. Så de flesta misstänker att det är det, och det gör jag också faktiskt sådär så. Ja, och det blir bara mer frågor då eftersom de släpper så mycket filmer, och det är ju någonting som man vill ha sagt där, någon ska komma fram, någon opinionsbildning ska leda till någonting annat och så vidare, och sen kommer ytterligare information, och den kommer då, den informationen kommer oväntat i förhållande till den opinionsbildningsstyrning som man har visat upp tydligt sådär, alltså det är som att flytta på speltrycket sådär, så låter man en man var kvar på den här sidan, och när hela motståndarlaget flyttar sig över ditåt, ja då skickar man tillbaka bollen eller pucken eller vad det är för någonting då, fort som fan då liksom, och då skapar man de här öppna ytorna då, och det är lite samma sak, eller då mätta de här luftrummen i lite mer missiler och sådär. Och ja, systematiska straff mot visselblåsare i USAs polis alltså, det kan man ju tycka är lite speciellt alltså, kärandens kårandans, menar jag, förlåt. Ja, nu ska vi inte säga att de är sådana, men i alla fall. Kårandans fördelar för samhället, döda råttor, avföringsskåp och dödshot och ignorera anrop. Och det är en del av vad visselblåsare inom den amerikanska polisen är utsatt för efter de har larmat om missförhållanden inom kåren, skriver USA Today, USA Today då. Och granskningen av 300 fall skildrar ett inofficiellt vedergällningssystem som innebär att anställda kan fortsätta att missköta sig. Och chef jobbar kvar med medan de försöker avslöja metoderna, straffas och stämplas som förrädare. Och ja, vad ska vi säga? Tänk om det finns kåranda på fler ställen. Kanske kåranda har att göra med det här som vi just pratade om när det gäller den här nytillsatta tjejen Ibrahim där alltså. Som för övrigt går med något huckle där också. Och det verkar inte spela så stor roll alltså att hon gör det. Hon verkar i alla fall se klarare på sakerna. Sen är det inget plus att det inte är en av samhället kontrollerad institution. Men då kan man väl säga så här, okej. Okay. Jo, men vi får väl hoppas att det internationella samfundet, om vi ska kalla det för det, eller att något internationellt företag kanske som är kontrollerat av BlackRock eller något sånt där kanske till och med. Något sånt. Ja. Finns med där. För den svenska staten är ju inte riktigt att lita på i det sammanhanget. Men förhoppningsvis ska ju det högsta värdet som samhället kan protestera förr eller senare bli det gemensamma ansvaret. Och det är ju inte så märkvärdigt alltså. I alla fall det bör vi klara av, det kan man ju säga. Det är inte som att få 100% att förstå allting i alla fall, det är det inte. Men det är betydligt mindre alltså. Det kan till och med räcka med ja, att tillräckligt många människor kan föra sin talan. Utan att ha en lapp framför näsan och tänka ut det själva vad de ska säga. Faktiskt. Så det ser ljust ut, det ska man säga också. Jaha. Mullrigt på en nivå som till och med en svensk borde kunna identifiera. Rysk aktivitet oroar Blinken. Vi vet vad som har hänt förr då. Och det vet inte jag om man ska ta så stort allvar. Men ja, alltså det nominella värdet får vara vad det är helt enkelt. Det är
som sagt, det har hänt förr och det är mycket ljud och kattskit i det här. När estradören och shamanens konster uppenbaras för att vara meningslöst humbug utan bäring på verkligheten, det är när bankerna lär signalera åtstramningar, och det här är ju en teater som fan inte liknar någonting längre. Det är ju ingen som tror, det är ingen som bryr sig ens vad den här jävla lallan säger. Och det är precis så det blir. Det blir som med tidningarna, journalisterna, politikerna, Riksbanken. Och då är det bara bankerna kvar att titta på. Juristerna kommer parallellt också. Och då gäller det att göra det här till någonting som inte bara bygger på ilska och förakt. Det gäller att få en förståelse, en bred förståelse, tillräckligt bred förståelse för att vi ska kunna hantera det här tillsammans. Men fortfarande så finns det alldeles, alldeles för många som inte gör någonting. Och så finns det några stycken sådana här, vad man kan kalla det, tappra antifa-pojkar. Ja, fortfarande. Som inte riktigt vill tro att allt var så jävla fel. Jo, det var så jävla fel. Och nu ska man vara försiktig med vad man önskar sig. Det är alldeles säkert. För har man inte koll på sin egen omgivning bättre än så, då är det rätt att man kliver jävligt galet också. Så är det också. Det är nästan bättre att gå rakt på okänd mark då. Nu är förrädarnas tid inne för exponering. Fler kör privat i rymden och nu skrivs lagen om, och lagstiftningen för att skydda enskilda intressen på det allmännas bekostnad alltså. Det är jättepraktiskt, och där handlar alltså om rymdteknologin alltså, och hur håller man ordning på all rymdtrafik i de här sammanhangen. Det är så, trafikregler och sådana här prylar alltså. Och vad är det här, någonting dyrt? Är det någonting som samhället ska bekosta eftersom det gynnar det samhället, eller gynnar det kanske någon annan, eller är det någon annan gynnar mer än samhället? Hur är det här egentligen? Varför ska samhället egentligen? Varför då man tar ett sånt här man tar till exempel ett sånt ansvar som man säger, så vi ska ha ett försvar, ja, fine, liksom. Ja, vi ska ha ett försvar liksom. Ja, om det nu fanns något att försvara sig mot och sådär på en vis. Men vi säger att det är presumtivt angrepp och sådana grejer. Ja, och så tänker man så här, men okej. Vad är det som vi kan försvara då? Ja, landytan och befolkningen kanske är en bra grej då. Så, ja, det är visst, det kan man komma överens om. Det verkar bra sådär. Ja, hur mycket ska vi betala då? Ja, men om det är enskild egendom, sen om ett bolag har kanske en jävla massa mark då. Jävla massa mark alltså. Skog till exempel, eller åkermark eller whatever. Ska de betala sin procentuella andel av försvarskostnaderna då? Och se till att inte den delen blir någon jävla skitdel som kan ställa till det för de andra delarna. Jag menar, den som man tar då, gamla invasionsförsvaret, om man tar då till exempel Rådmansölandet, om man har en jätteskog, stor, om man har en skogsägare där som är slantomt och grejer. Ja, för att inte tala om man har Kapellskärhamnen. Alltså, men vi låtsas att ingen har det då. Ska det betalas för att skydda det då? Kan bli dyrt. Kan bli dyrt. Det är ingen som tycker det. Så kan vi inte ha det. Vem fan är det som ska betala då? Det är de andra som inte drar nytta av det. Fint då. Det är de andra som ska betala för att skydda de enskilda intressen alltså. Nej, det är för bra alltså. Ja, stora protester planeras i Sudan efter en 16-årings död, och det är ju bra naturligtvis med de här, den fred- och demokratiutvecklingsgrejerna som sker då, och Liljyk och gänget kommer ju att få vad de ska ha. Det är alldeles säkert, det är ingen som har missat dem i de här sammanhangen. Och i sammanhang då så, med lika löjliga grejer, så vill då NASA bygga kärnkraftverk på månen. Det verkar ju faktiskt sällsynt nödvändigt alltså. Och det har man naturligtvis tänkt sig då för att
Och det, tiderna för det här är ju fantastiska. Det ska vara klart nästa höst i princip. Nej, men, vad ska man säga? De vänder sig till företag då för att komma in med förslag på ett designkoncept som passar den egenartiga kravspecifikationen. Då, sådär. Och deadline för det här är i februari då. Och systemet bör inkludera en urandriven reaktor här som omvandlar kärnkraften till användbar energi. Det krävs även ett kylsystem för att hålla reaktorns val samt ett distributionssystem som kan leverera minst 40 kilowatt kontinuerlig elkraft i 10 år i månmiljön. Och ja, det är inte lite radioaktivitet där i de faggorna ändå liksom, eller hur fan är det där? Ja, det kan nog vara så faktiskt. Ja, och ja, reaktorn ska kunna stängas av och slås på utan mänsklig hjälp. Kraftverket ska kunna drivas på en månlandare och vara byggd på ett sätt som kan, så att det kan avmonteras, transporteras och placeras ut för drift på en annan plats på månen. När systemet skjuts ut från jorden till månen bör paketet dessutom vara 6 meter långt och passa in i en cylinder med en diameter på 4 meter. Det bör inte väga mer än 6 ton. Förslagen ska lämnas in till myndigheterna senast den 19 februari. Och ja, om de börjar forska på det där på onsdag eftermiddag eller torsdag morgon, så är det nog kanske möjligt att de hinner, alltså, men de får inte dra ut längre än så, tror jag faktiskt. Det är nog jävligt bra om de kommer igång imorgon på tisdagen, alltså. Faktiskt, så här. Men ja, ni förstår väl ungefär vad det här handlar om. Ja, och FBI har nu äntligen lyckats knäcka de svenska gängens mobiler, och det här kom man ju på då från svenska mediers sida, att det där blev jävligt övertydligt, alltså. Det där tog ingen fart alls, alltså. Och ja, som sagt, men är det FBI då fick de här uppgifterna av Sverige då, alltså, och då löste det sig där, och men det kanske, å andra sidan, det skulle se för jävla dumt ut och om de här telefonerna har funnits på andra ställen på jorden och sen löste Sverige det, det skulle inte se riktigt bra ut, alltså. Det skulle se jättetokigt ut, tror jag. Trovärdighetsmässigt. Många skulle misstänka att det här är ju lite märkligt det där. Är det där jävla bolaget Ericsson inblandad nu igen? Här? Jag vet inte också. Det var ju duktigt i alla fall av ja, FBI och telefoner i Sverige. Då är det lite käckt. Ja, råoljepriserna har vänt neråt och de är så att säga på väg mot sin fjärde raka minusvecka. Och som vi alla ser så går ju det dieselpriset går ju spikrakt neråt, alltså. Det är ju på väg under 10 nu snart. Man kan säga att fler borde tänka efter lite mer nu i de här frågorna. Så det råder en märklig omvänd proportionalitet. En annan sak som är lite speciell i den här veckan, tycker jag, det är de här historierna med Greta Thunberg och Ernman och det här, och tid axlarna för det här, och när blev då Greta egentligen ja, lite känd och så här, och allt det här, det hände ju liksom efter att Donald Trump blev president. Som sagt, vi har pratat om det här med ja, pedofrasin, att man använder barn som, och så kan det inte kunna angripa, det är typiskt ett pedagogiskt exempel, så här, men det här är så otroligt konstigt gjort, så det här kan man inte ta för att vara annat än uppsåtligt, att det ska vara en del i folkbildningen. Man ska se att först ska man bli förbannad på Greta, och sen har man smält det, och sen så konstaterar man då liksom att ja, nej, det där var inte så bra, det här måste de ha fattat för fan. Vadå, valsar de runt i Antifa-tröjor, och det verkar ju vara skitbra liksom i dagens läge, när vi, med den diskussion vi har fört här i den här, i det här myset då. Nej, det verkar inte så jävla bra faktiskt. Nej. Och i USA är det full fart. Och i hovet i USA, eller i England, så är det inte lika glada miner. Och man hotar nu med total bojkott av BBC. Men vänta nu, vad är det som händer i USA som är full fart? Ja, men visst, det är ju den där Epstein-grejen. Ja, just det, men han är... Men Maxwell, menar jag, förlåt. Maxwell, ja. Ghislaine. Ja, men hon med farsan, alltså. Robert, alltså. Ja, ja. Ja, ja. Ja, men amerikanska medier kanske börjar tala om att det handlar ju i stora delar om det här hållhaksprylarna, va? Det där, alltså.
Vilka har haft hållhaka på sig? Hur har det gått till egentligen? Man kan se så här att när ett mönsterbrott eller ett mönsterbrott blir tydligt så att säga, där vet man att det har hänt något alltså. Så alltså rent tankemässigt. Och då ska man se sig om. Någonting som alltid går på ett sätt liksom, och sen plötsligt går det på ett annat sätt där. Men nu har det hänt något någon annanstans. Och då kan man väl säga så här, hur är det med det här BBC då? Får de, vem är det som har hand om, sitter på hårdvaran och det här till? Aha, det är där Ericsson Broadcasting, alltså Red B alltså. Ja, ja, men så kan det ju vara. Ja. Skulle kunna vara så i alla fall. Ja, ja, ja. Det kanske handlar om Red B och monarkin i sina opinionsbildningsmässiga geopolitiska roll. Kan det vara så också? Eller? Det kan inte vara så. Vi får se. Jag tror det kan vara så. SEB har haft lite makalöst flyt, eller oflyt i alla fall, med sina sitt internetbanksystem. Och det är ju lite, ja, tråkigt. I Norge i lördags så var det en jävla fart. Och det är ju roligt faktiskt. Och min mors morfar var norrman faktiskt också. Och det kan man ju tycka vad man vill om. Jag tycker det är bra. Men, och jag tycker det här är jättebra att vi faktiskt får ihop det här nu och kommunicerar utöver det här vanliga, ja, vad ska man säga. Det är också stereotyper som har blivit av någon anledning med ett syfte då. Och det kanske vi ska akta oss för, det syftet. Jaha, fick stororder via vänner i Moskva då. Det gäller då Bombardier, och man har naturligtvis, det är muter och muter och muter och muter. Och man har betalat 1 miljard då, man står i storleksordningen den här åren, handlar om 2,7. Alltså är det någon summa som inte stämmer, och då är det ju förmodligen så att man hittar 1 miljard i mutpengar där. Då finns det en massa summor man har inte hittat i andra ändan såklart alltså. Det kan man väl livligt föreställa sig. Eller också är det stora penningvaskargrejer som kommer. Någonting kommer mer i den saken, det är alldeles säkert. Så utnyttjar bedragarna systemet, lånar med falsk lön, och det är riskfritt. Och kan det rent av vara institutionaliserat när man gör det här i Sverige, tror jag. Är det så att man faktiskt måste ha liksom, ja, mer likviditet till realekonomin eftersom det beror på någon form av deflationsbaserad stagnation situationen just nu alltså. Kan det vara så? Jag gissar väl någonstans att de flesta kommer att förstå det här inom en liten stund, och då kan vi inte, ja, så att säga, man får inte förklara för mycket och inte för lite heller. Och ja, det är ju många som tycker det är tråkigt det där, och det kan man väl förstå alltså, det är inte särskilt roligt. Men det är viktigt nu. Det är viktigt. Viktigt. Jaha. Och det blir alltså en jab då, eller ett shot för, eller döden för antivaxare. Prediktion från Viktor Orbán. Och ja, vad ska man säga? En ny personlighet ska nog komma i dagen. För det där var ju liksom inget publikfrieri på det viset som vi är vana vid från hans sida. Och möjligen är det väl så att det här, alla verksamheter som har bedrivits, han har haft Ericsson där hela tiden. Och det säger väl någonting i och för sig, men samtidigt så måste jag ha varit medveten om det var så. Så det, och han måste förstå att ska man någon annanstans överhuvudtaget någon gång, så måste man, och då kan ju det här utspelet nu också betyda att han ska sätta på sig lite annan kostym i de här sammanhangen faktiskt. Och ja, jag gillar Ungern i alla fall då, var där, och ja. Men det finns väl rätt mycket där som inte är så där helt jävla lyckat, skulle vi kunna säga. Så. Ja.
Gasdramat blir första prövningen för Scholz alltså, och vad ska vi säga, ett röstfusk eller valfusk skulle naturligtvis, som vi sa tidigare, det skulle bli jävligt surt för honom, och då verkar den här gasfrågan helt obetydlig alltså i sammanhanget när de inte ens har någon demokratisk grund för verksamhet nu i taget. Och det här kommer att bli en jävla speciell vinter för många människor. Det kan vi ju säga. En jul som aldrig kommer glömmas, skulle jag gissa på. Gissa. Ja, expert ser ny järnridå växa fram, och nu är det ömkansvärt värre alltså. Och ja, hot mot Ukraina och migrantströmmar, det är som det är. Och en expert i SvD. Ja, nu är det ömkansvärt alltså. Det kan inte finnas en enda möjlighet till att det här är någonting de gör frivilligt längre alltså. Och ja, hur illa har de betett sig egentligen och tvungna att ställa upp på det här? Det kan man fråga sig. Man orkar inte ens tänka på vad en sån som Marcus Oskarsson har gjort. Fast han är ju nästan lite på en, ja, han är ju väl ute ur skogen på det viset. Han är ju mer på den komiska sidan numera. Och ja, flera hundra spioner i Sverige, och man kan väl säga så här, men eftersom man har så att säga gjort det här systemet, eller skapat det här systemet i vart fall, så är det också så att man till, ursäkta, man har till exempel den här metoden då att Sverige spionerar åt något annat land i det landet, och sen byter man så här då med varandra, för man får inte, eller mer sällan ovanligt, man får spionera på sin egen befolkning. I andra länder får ju spionera, men då måste man ju se till att det här arrangeras på ett visst sätt. Och bara det arrangemanget i sig gör ju att det finns ju en viss personalåtgång. Så måste ju vara så i det här. Och det kan man inte komma undan bara så där alltså. Och ja, det är kingsa för kingsa där alltså. På så vis. Och det får man ju faktiskt ta hänsyn till. Och varför är det så liksom? Ska det vara så? Så hans verkare Olofsson skulle sagt. Som naturligtvis också en skojare rakt av. Annars hade han inte jobbat när han jobbar. WHO öppnar för vaccinationstvång som sista utväg. Och vi säger väl stäng systembolaget, höj drivmedelspriserna, dramatiskt inför fängelsestraff och vaccinationstvång, helst dödsstraff. Och så vidare och så vidare. Så där får göra, så får höja det här till folk väljer att, nej, men måste vi fan mig. Nu måste vi sätta oss ner. Vi måste prata med varandra. Vi måste förstå det här. Vi måste tänka till, vad fan gör vi nu här? Och så vidare. Och sluta tro på att allt ska bli som förut. För det kommer inte bli som förut. Det kommer aldrig någonsin bli som förut. Det har alla möjligheter i världen att bli bra mycket bättre. Men det har inga som helst möjligheter att bli precis som förut. Ingen möjlighet helt enkelt. Ja, och Kreml utesluter inte utländska provokationer när det här gäller den här ryska invasionen av Ukraina. Man misstänker att det är någon som spelar Marianne-list här alltså, och sover räv och fuskar och har sig och ja, så vidare. Och när då presskonferens då med Pentagonchefen, så talar han om att Ryssland måste vara mer transparenta om trupprörelserna på gränsen till Ukraina, alltså de trupprörelserna som är på rysk mark. Och ja, nu är det ju som det är alltså. USAs försvarsminister Lloyd Austin utförde denna vecka imponerande, om än patetiska, mentala gymnastikövningar alltså. Och ja, som sagt, trevligt. Regeringsförhandlingarna pågår in i det sista, och är det ens någon som bryr sig av de här jävla tokstolarna håller på med? Det är ju liksom inget, alla vet ju att de har ingenting att säga till om. Jag menar, om nu det strular med Ericsson eller strular med stora bolagen, så vad ska de där jävla mupparna göra? De har aldrig någon haft något att säga till om. Det börjar ju alla se nu. Det är ju uppenbart, de har inget att säga till om. De kan inte göra någonting. Mm, lite speciellt. Och ja, Kina följer upp då här med bråket med Litauen och gällande Taiwan, och vi tror väl att en gemensam nämnare stavas i alla fall Investor i de här sammanhangen i över hela linjen, och att det skulle inte hänga ihop då, det har vi svårt att tro helt enkelt på. Ja. Och när det gäller då
ja, vad ska man säga, lögner och mediahån. Fördel Trump när stilrapporten kraschlandade i Omni under gårdagen, va? Tror jag. Och ja, nej, de är tvungna att gräva sig djupare ner helt enkelt. De äger det till styra opinionsbildningsmedierna. Nu är Omni lite annorlunda på det sättet. Alltså, de är ju tvungna för... Det är ju mer tydligt att det ska väckas eftertanke på det viset. Så att det, men det är ju lätt tolkat också. Så det. Jaha, och ja, Frankrike förstärker militärpoliser i Guadeloupe. Och det är ju en annan metod som man kan använda. Sverige köper ju militärpolisbilar och vi kan ju ha försvarssamarbeten. Och samtidigt som det är katastrof på polishögskolan och så vidare. I de där sammanhangen. Ja. Mm. Det kan man ju tänka sig att det finns olika sätt att lösa det där på. Men någonting har någon tänkt i de här sammanhangen. Det är helt säkert. Ja, det är 1700-1800-tal med kolonier och sådär som ligger i botten i alla fall. Och ja, tusentals i protest mot åtgärdsplanerna i Bryssel naturligtvis. Det är full fart på dem där och det blir bara bättre. Och... ja, jag vet inte. När man säger så här då i Svenska Dagbladet, nej, om ni tror det var faktiskt, och den här, var det en tant här, var det inte det, som tyckte liksom att det här var som en valuta då, alltså. Och ja, det är bara som det har funnits en enda valuta och det är smittspridning och i förlängningen antal döda, säger han till det. Det var ingen hon, det var en han. Ja, och efterlyser en ordentlig analys. Det finns ju bara faktiskt, det finns bara en valuta på den här planeten egentligen. En sån riktig, det är skuld. Det är skuld. Det är det. Nominell skuld är valuta här. Och vaxade spil smitta som sagt var. Covid-plast är ett litet pris för att betala för frihet, skriver man i Östersundsposten. Och på Sputnik så har man en ja, onanerande professor som beter sig, ja, det är ju den här vanliga jävla genusskiten i grund och botten och på det viset. Det duger inte med biologin helt enkelt. Vi måste göra något annat av det. Och ja, men det här är signalvärdet i det. Vad är det för någonting då? Vad säger det här för någonting? Vi är ju liksom, vi är på det lägsta och låga av, det är ju som inte mycket kvar. Det är då paradigmskiften sker. Det är då kultur dör och föds. Där är vi nu. Det spelar ingen roll hur vi mäter. Vi är där ur i princip alla perspektiv. Lite till ska det svajas, men ja, till slut kommer allting bara gå åt ett enda håll. Som det enda möjliga också. Och då spelar det ingen roll vad de säger. Vi hamnar tillbaka där vi börjar ungefär och den svenska vattenkraften vilar inte precis på modern lagstiftning. De flesta vattenkraftverk fick sina tillstånd för flera årtionden sedan baserade på 1919s års vattenlag. Jag hade fel. Det var inte 14 eller 17, det var 19. Ja, nu kommer jag ihåg det i alla fall. Och det finns också gamla sågverk och kvarnar som byggdes långt innan Sverige elektrifierades och som konverterades till kraftverk runt förra sekelskiftet då. Det är ju lite sådär. Jaha, Leif Östling, han är ju lite som han är han och någon tycker att han är lite gullig det här. Och han spelar dum blondin och lägger pekfingret på läppen och himlar med ögonen och plojen liksom sådär. Och ja, den östlingska moralfilosofiska resningen sen, det är en gras. Det är en sån gras alltså. Vilken kille, alltså Östling är för bra alltså. Vad fan får vi för pengarna? Ja, svaret är enkelt. Det är ovillkorligt. Det är ett enda. Räntekostnader. Vad tror du, dum jävel? Ja, så enkelt är det. Det är så jävla enkelt. Och det är hela problemet i dagens tillvaro när det gäller det ekonomiska systemet. Och resten är ju bara kosmetika för att maskera vad det här egentligen är för någonting. Jaha. Och en annan sån här gubbe, det är ju schamanen och estradören Stefan Ingves Åsa-Nisse alltså. Och Marcus delade upp den där igen, vi delade den för länge sedan. Och ja, vad ska vi säga?
Risk för extrem sorkfeber i år, den värsta på 15 år. Dessutom är det svårt att säga. Skilja sorkfeber från influensa och covid eftersom symptomen är snarlika. Ja, hur vet man vilket som är vilket då? Eller vet man inte det om inte testerna fungerar ju inte. Om inte testerna fungerar och symptomen är snarlika. Hur vet man då då? Det kanske är... Vänta. Om covid försvinner så är det sorg... Nej. Men så får... Då är det ju någon som håller på här nu. Kan det vara så? Nej, det kan inte vara. Nej, alltså, nu vet vi det. Det är bra. Ja, drama i varuhus. 80 rånare slog till under blixtattack. Det här är bra alltså. Den här är fan klockren. Och lite speciellt kan man nästan säga. Alltså... Vad heter det varuhuset, sa de? Nord. Ja, han heter inte Norberg i alla fall, det vet jag. Sådär. Men, ja, vad heter det då? Det heter Nordström, va? Heter de. Och, ja, det var en Johan V. Nordström som hade grejat det. Men med 80 stycken människor, var inte det konstigt hur man koordinerar ett butiksrån, liksom, sådär? Att de inte sprang iväg för varandra som... För de måste ju varit... Annars hade det blivit bråk, då hade de snott av varandra. Så, och så börjat jävlas med varandra, det är så. Så det var koordinerat 80 stycken verkligen, alltså. I massa flyktbilar och grejer. Låter inte det lite väl kraftigt för att sno lite väskor och sånt där? Det är säkert. Ja, Johan, men Norsman kom i alla fall från Sverige då från början. Mm. Ja. Nordströms, ja, min sann, ja. Ja, det är ju lite som det är, vad ska vi säga. Och det är, ja, Johan V. Nordström. Titta, inte bara en svensk jävel. Ja, man får väl slå upp Johan V. Nordström och se vad man hittar helt enkelt. Och vem vet, ingen glappade med käften en enda gång alltså. Vad säger underrättelsetjänstkollektivet? Polisen och sa att risk för stök och bök. Ja, men så. Och här fanns det då, vadå? 80 stycken biltelefoner minst. Sådär. Mm. Ja. Men inget riggat, inget sådär. Ja. Det är lite speciellt, va? Vad har de gjort sådär för? Ja. Vi tog upp den här donnan häromdagen då, den metallurgen där. Vem har de fått de här idéerna att hålla på med det där om? Hon sa att det var så knasiga regler där. Så hon var chef för metallurglabbet alltså. Och så där känner hon jättebedrägeri mot USA. Jag menar, det är nästan luktar lite förhandlingar, va? Gör inte det? Det skulle kunna vara så i alla fall, vill jag påstå. Ja, och ja, vad fick hon ge då i utbyte för den här strafflindringen hon förväntar sig som hon erkänner? Vad har hon givit bort? Ska vi gissa på att det handlar om någon i Pentagon i alla fall? Eller kanske en halv? Ja, men det kan vi nog göra faktiskt. Vi kan vara säkra den. Ericsson gör en 5-5 alltså. Och de köper Vonage alltså. 6,2 miljarder dollar motsvarande omkring 55 miljarder kronor. Målet är att bygga en global nätverks- och kommunikationsplattform för öppen innovation. Enligt ett pressmeddelare från Ericsson då. Och ja, kärnan i vår strategi är att bygga ledande mobila nätverk baserat på teknikledarskap. Det skapar förutsättningar för att bygga närvaro på företagsmarknaden. Förvärvet av Vonage innebär nästa steg för att leverera på denna strategiska prioritering. Säger Börje Ekholm, vd och koncernchef för Ericsson i pressmeddelandet. Vonage är en global leverantör av molnbaserad kommunikation med över 120 000 kunder och mer än 1 miljon registrerade utvecklare globalt. Köpet väntas slutföras under första halvåret
2022, alltså inte precis jättelångt bort, att det skulle ske överhuvudtaget utan godkännande av amerikanska justitiedepartementet, det kan ni bara glömma, för de har kontroll på Ericsson fortfarande. Och ja, vad ska vi säga? Är det med eller mot det amerikanska justitiedepartementets godkännande? Ja eller nej? Så kan man inte säga. Men ändå. Vad kan det vara, tro? Är det här planerat eller inte planerat? Svänger Ericsson? Nej, det gör de inte. Det gör de inte. Jaha. Xi Jinping försäkrar att det ska inte trakasseras några grannar och såna här grejer. Då ljuger han rakt ut då, om vi ska tolka svenska medier som vi gör till nominellt värde, eller också ska vi inte göra det längre alltså. Det är det ena eller andra, och ungefär som man sa tidigare i den här Svenska Dagbladet, Rickle, den här tjejen som skrev. Så nej, det blir det ena eller andra nu alltså. Men det blir inte lång tid som, men det går inte att skriva så alltså, ännu. Men så ser det ut i alla fall. Jaha, och Ann Ramberg är ju som hon är, och de här insynsskyddade föreningarna Hilda, Ruben och Ida faktiskt har en del i de här sammanhangen, och åklagare och domare är kanske ingen höjdare överallt hela tiden jämt, inte ens i Sverige skulle man kunna säga, särskilt i Sverige skulle vi kanske dra där, och man ska fokusera på domare och åklagare, inte bara på poliser alltså, och det är om ni. Och det är bekymmersamt att poliser har så stort fokus på polismyndigheterna, när då åklagardelen är ju faktiskt den som inte väcker. Då såg vi på det här exemplet då i USA nu här, hur åklagerit är naturligtvis en bra grej att korrumpera om man vill ha en eller annan riktning på någonting. Så. Åklagerit är ju det som är grejen då, helt enkelt. Poliser har ju liksom inte befogenhet att göra utredningar mer än upp till en viss given nivå då, straffrättsligt. Så det är ju bara som det är. Och ja, det finns att fundera på här i Kalla Nord, och ja, som Evert Taube skallade en gång till när han sjöng vid bondens knut och så vidare. Och djup i kärlen här i Nord, och sanna mina ord, det är krig och politik som har fördärvat vår jord. Thulin och Nordström, eller Nordström och Thulin, Wikipedia, är ett svenskt rederi som är inblandat i, eller var inblandat i lite olika saker, som man här har man inte klart för sig. Det heter Nordström också, och det är inte till obetydlig del i, lite, ja, det känns lite anslutet till Nordström i USA, som i och för sig är svensk amerikanskt och sådär, men och visst, det här var ju då som, ja, vad ska man säga, bolaget kom tidigt att få ett stort internationellt engagemang med dotterbolaget i till exempel USA, en annan Nordström filial alltså, eller vad man ska kalla det för, eller, men samma namn i alla fall, och ja, det man, familjen Thulin sålde bolaget till tre anställda under 80-talet, så expanderade rederiet kraftigt inom främst tanksjöfarten. Nordström & Thulin etablerades också inom färjerederi och hade under perioden 88-89 koncession för all trafik, koncession för trafik mellan Gotland och svenska fastlandet. 90 startade man även färjetrafik mellan Sverige och Estland via sitt hälftenägda dotterbolag Estline. Denna del av Nordström & Thulins verksamhet fick emellertid tragiskt slut med MS Estonias förlisning 94, som en följd av den katastrofen lämnade det allt Sverige sjöfart inklusive Gotlandslinjen, eller hur? Men det har ingenting med någonting att göra i något som helst sammanhang här. Fast det tycks vara på något vis som det kommer från andra hållet nu. Ja, vad ska de här 80 in på det där Nordström varuhuset för att göra? Det är ju uppenbarligen inga små gangsters i raggabilarna. Ja, det kan det ju vara i och för sig, men de är ju spelade dit i alla fall. Det är ju alldeles uppenbarligen. Det där kan ni fundera på, det är ju roligt ju. Ja, ja. I Sverige rullar familjehems far döms för hundratals våldtäkter mot barn. Och jag vet inte, så att säga. Ja, det här med Robert Maxwell och den här svenska frigjordheten som var på 70-talet, den sköt ju lite snett då. Det där gick inte. Men musikunder fick ju ta över istället. I det där.
Det är nog lite som är på G helt enkelt just nu för svensk vidkommande. Grönländare stämmer, danska staten, 22 grönländska barn i åldrarna 4-9 år skildes 51 alltså. Från sina familjer och fördes i Danmark för att assimileras, lära sig danska och släppa sin bakgrund. Planen var att de senare skulle kunna återvända till Grönland som dansktalande ledare alltså. Den här jävla liksom sociala ingenjörskonsten. Den har ju varit rätt illasinnad. Det trodde man faktiskt kunna konstatera från alla sidor nu. Och ja, vad ska vi säga? Australien undertecknar kritiserat ubåtsavtal då. Det här AUKUSA. Och det är ju egentligen ett UKUSA ifrån början då, som är ett underrättelsetjänstavtal mellan USA och England. Men här finns det en fördel då att läsa den här boken av William McGrath som beskriver historiken bakom det här och hur det här sitter ihop med kryptologin och underrättelsetjänsternas förmåga att hantera de här dechiffreringarna och såna här grejer, och speciellt då för svenskt vidkommande som stod för all teknologi överallt och inte hade riktigt talat om det för alla, och till exempel då med den här kryptografhistorien då med Boris Hagelin och så vidare och hans kopplingar då till Investor och så vidare och så vidare och så vidare. Så där. Ja, men perfekt. Ja, men det där känner ni ju till nu. Så det är bara att stå på med det igen. Det är bättre om man kan det mer. Då går det snabbare med resten så att säga. Och ja, de här, då är det bara åtagandet då om livstidsförlängningen på de konventionella ubåtarna som ska bläckas då med Saab Kockums eller det namn man nu väljer på det här. Eftersom någon sitter ju på kontrollen för så mycket och har gjort så länge. Så det finns alltid optioner. Det finns alltid, ja, preferensaktier. Det finns massa olika sätt som det här, och det här finns ju beskrivet då i en bok som handlar om konstformen i att gömma sådana här saker och kontrollfunktioner. Det är det som inte får synas alltså. Det egentliga huvudmannaskapet måste maskeras. Det är vad det här handlar om. Och det där är The Art of Cloaking då, som då naturligtvis blev då affärer till varje pris på svenska. En jävla fin överraskning. Ja. Saab tycker då att man ska uppnå världens största exportorder, eller Sveriges största exportorder i alla fall genom tiderna. Och ja, vad ska vi säga? Man gör sig lite lustiga i Sputnik över det här. Det kan man säga. Och man kan dessutom säga så här, tittar man på kommentatorsfältet så verkar det precis vara på så sätt att omvärlden har noterat vad det är för någonting som Sverige har ägnat sig åt under lång tid nu. Muta och hota. Det är vad man kan läsa. Ska de där jävlarna komma och mutas och hota nu igen? Ja. Men vi är en humanitär stola. Men nu tycker ju omvärlden att vi bara mutar och hotar. Vilket är det då då? Ja, vi är inte stormakt, vi ger jättemycket bidrag. Men det är ju Sida som ger bidrag. De ger ju ingenting, de snor ju allting. Eller? Hur är det egentligen? Tiden är kommen, mina vänner. Tiden är kommen för självbildsrevisionen. Det här kommer rullande in utifrån. Omvärlden tror inte på det här längre. De ser att Sverige är en sketen bluff och aldrig har varit någonting annat. Och vad händer i det här läget? Jo, Ericsson faller tungt på börsen på grund av den här 5-5-an. Ja, det är ingen som tror på det här. Inte ens marknaden tror på det här längre. De har tappat förtroendet nu. Oj, hur var det där då? Det tar lång tid att bygga upp ett förtroende. Ja, det måste förtjänas på något vis. Ja. Men det går snabbt att rasera. Oj, det var tokigt det blev. Det var ju tokigt. Ja. Jaha. En, ja, som sagt, lite påminnelse då. Under en paneldiskussion på Lomberg New Economy Forum på fredag i Singapore så skramlade hela klippen av en lista med teknikdrivna asymmetriska maktcentra som hotar regeringar, inklusive desinformation, artificiell intelligens och framväxten av kryptovaluta enligt Bloomberg. Och som sagt, vem det är som gör vad i de här sammanhangen i dagens teknologiska utvecklingsklimat när det gäller filmteknik och sådär. Ja, kalla artikorten i den här kroppen helt enkelt. Det är vad det är nu. Kort sagt. Jaha, och
Span som är då någon form av hälsominister, alltså, eller sjukvårdsminister, Jens Span heter han då. Han säger så här på en presskonferens, alltså. Han är hälso- och sjukvårdsminister, alltså. I princip alla tyskar kommer antingen vaccinerade, botade eller döda när vintern är över, säger landets hälso- och sjukvårdsminister Jens Spahn på en presskonferens. Och ja, vad ska vi säga? Ja, i tider av spekulationer om numrerade ampuller, alltså de här med varierande innehåll i injektionsväskan som, ja, till att man får AIDS och rakt av och så vidare. Så är det kanske inte så här skitbra strategiskt opinionsbildningsmässigt, alltså som metodval, alltså det här, och säga en sån sak som liksom att vaccinerade, botade eller döda, liksom, det är vad som gäller nu, alltså. Jaha. Ja, ja, det kan man ju tycka är speciellt faktiskt. Och som sagt, Evolution och Ericsson faller tungt på börsen, det säger man ju lite sen. Och för då kan man ta lite en historisk aspekt på det här med Investor och Kryger och allt det här, så kan vi konstatera att det kommer in Swedish Match in, och den här som förhandlade då för Wallenbergs räkning då, han heter Hewitt då, det här från CIA:s ja, avklassificerade dokument då, så Hewitt, han förhandlar via då Heinrich Himmlers sjukgymnast eller massör då med Heinrich Himmler, och när Hewitt, han jobbade då på amerikanska Swedish Match, och det här är ju någonting som sker nu, och ni ser att när man plockar liksom ner Investor i delar och man spräcker upp det här och man tar isär och man plockar bort det, hej och hå. Och det här är nu en tidpunkt där SEB själva uttrycker det på så här, att sannolikheten för bud på Swedish Match är större än någonsin. Man sålde av då den bra delen som var cigarrerna, där det inte var så mycket gifter i sånt där, och sen fick man sitta med den här skitiga ålen i knät, och så är man renodlad där, och nu kan man säga då att sannolikheten för bud på Swedish Match är större än någonsin. Ja, vi får väl se helt enkelt, och det kan ju möjligen vara så också. Det vet vi inte. Men i alla fall är det så att många saker faller samman och allt blir ett. Och iranska militär domstol för nedskjutning, och vad sa vi? Ja, vem var det som höll tal här egentligen någonstans? För vem? Och sen gick någon förbi sanktionerna. Hur var det där egentligen? Hur gick det till? Vem var någon som sa till om det innan valet 2016 eller? Men det här var inte planerat och det här kommer nu. Ändå. Den djupa staten finns alltså i Iran. Alltså. Vem hade kunnat ha det? Ingen. Naturligtvis också. Ingen. 10 anklagade militärer av olika militära grader. När var det domstolen? Jaha. Ja. Det ligger på. Fantastiskt. Ni ska ha det största av tack. Med det får vi nog anså att vi har kört en stund idag också. Och det blir ju så. På måndagar, och ja, det händer mycket. Nästa gång kommer Conny att vara med. Det är ju roligt att slippa höra på mig bara. Men jag tycker ni är fantastiska. Helt otroligt bra. Det är så roligt att se, helt enkelt. Det största av tack, och tack för allt ni gör för att vi ska kunna hålla på med den här typen av verksamhet. Och nu blir det ju spetsigt igen då den här veckan, och det blir flänget och resigt över landet. Och ja, vi är så tacksamma för allt ni gör, helt enkelt. Med det så önskar jag härskapet en trevlig måndagkväll, och sen hörs vi då senast på onsdag. Trevlig kväll.